Geijer, Palme och Sträng får ingen veckopeng, för de har inte varit snälla. En gång till nu. Geijer, Palme och Sträng får ingen veckopeng, för de har inte varit snälla. Ja, det där kan man ju undra vad det var för någonting. Det var kort och intensivt. Inspelat 1977. Det var ju så att de här grabbarna tog ju upp besök från Malmskillnadsgatan. Malmskillnadsgatan är det. Jag är inte så ofta där, så jag har svårt att uttala själva ordet då. Men de tog upp lite damer därifrån. Och ja, som sagt då, som förebild för svenska folket, så måste jag väl säga det, att det kändes lite så där. Men det är inte därför vi har gjort knapptryckarna, utan det är ju för av helt andra orsaker. Även att det är kanske av samma orsaker, va. Det känns som att vi är för många i Rosenbad, så känns det. Och för få som har någonting att bestämma om. Det här är alltså knapptryckarnas, folkets rösts, offentliga, ja, man kan kalla det för möte, tror jag, om något slag. Vi tycker att det är bra att ha full transparens, va, liksom, så att ni vet och fattar lite grann att det är inga hemlighetsmakerier och sånt där. Och det här är inget vanligt parti heller, utan det här är ju egentligen eran röst som vi vill få in i riksdagen. Och det fanns inget annat sätt att få in den på än att bli ett parti och där inne berätta för alla vad ni står någonstans i frågor och saker och ting. Och de här mötena ska ju då vara tänkta som att vi ska väl förklara lite grann vad vi har gjort sen senast. Förutom att ha druckit kopiösa mängder med sprit på nyårsafton då. Det gäller bara Jannica. Det var bara hon som drack jättemycket sprit. Vi andra var ju nykterister, så det är väl... Eller hur, Jannica? Kolla, hon ler. Tänk om jag gissade rätt nu helt plötsligt. Jag bara skojar. Nej, det är ju humor. Jag drack lite. Du gjorde det? Jag hade ju barnen. Jaha, ja, men då kan man kröka ännu mer, jag har hört. Det är roligt. Kan de vara med? Nej, jag skojar bara. Hörrni, vad heter det? Så här ligger det till, va? Nu när spritreklamen är slut. Jag kan ju säga en sak. Jag tycker vi skulle göra en omröstning. Man kan göra god sprit. Jag tycker sprit smakar skit faktiskt, om jag ska vara ärlig. Är det någon här som gillar sprit egentligen? Nej. Om vi börjar lite löst här. Tycker ni sprit är gott? En god grogg är god, men inte sprit. En god grogg, säger du. En god grogg, ja, för mig. Det är när man häller... god. Jag tycker när man har apelsinjuice så häller man vodka i det. Då har man förstört apelsinjuicen, brukar jag säga. Det är där jag står. Ja, men hörni, vad heter det? Jag tänkte vi skulle vara intensiva idag och berätta lite grann vad vi sammanställa lite grann. Vad gjorde vi förra året? Gjorde vi någonting då? Eller? Det här kanske bara blev av sig självt där med knapptryckarna. Vi har kanske inte gjort någonting. Det bara blev. Ja, vad säger ni? Ska vi göra det? Du tänker att vi ska sammanfatta lite hela föregående år? Faktiskt. Ja, det låter ju trevligt. Ja. Då kan jag ju säga först då att vi började i februari. Och det är inte så länge sedan, va? Och då började det som ett skämt faktiskt. Då la vi ut en lite frågor och sådär. Vad tycker ni om det här? Vi gjorde en sida som hette någonting. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Men då skulle vi fråga folk vad de tyckte. Och då kom vi fram till jag och Lars Jansson där. Att vad häftigt alltså. Jag tycker 90% av alla ungefär typ 90% samma sak. När 90% av alla tycker 90% samma sak. Det var intressant. Men det intressantaste var ju det att de flesta frågorna där i regeringen och riksdagen gjort tvärtom. Det var intressant, tyckte vi. Det var då knapptryckarna startade. Ja, vad säger ni sen då? Vem kommer att hänga på vidare? Jag tycker Jannike, hon sitter där och lyser. Som en... Jag vet inte vad. Här är det. Jag följde ju dig där. Och sen jag kom väl in i september där. Så sent, var det? Ja, jag tror det var i september. Följde eller förföljde? Ja, nej, men det blev som en slump. Och sen så började jag bygga hemsidan typ två gånger. Och nu hade vi lite problem där. Så att, ja. Det du gör ett fantastiskt jobb i alla fall. Då kan jag ju berätta det, att det är ju hon där. Hon den där. Om alla pekar på henne nu. Pekar på henne, så ni ser. Hon där uppe, det är hon som har byggt. Rita pekar på mig. Nej, men det är hon där. Jannica. Som är skyldig för den här fantastiska hemsidan som är så röd. Så man blir nästan röd, tänkte jag säga. Men det är otroligt. Faktiskt. Jag är tacksam. Tacksam, tacksam. Och sen kom Emil in någonstans. Eller var det Rita som kom in sen i ordning? Jag vet inte. Jag vet katsingen när jag kom in i det faktiskt. Jag började jaga dig i tidigt skede när jag fick en uppfattning att du hade ganska rätt syn på saker och ting.
Och sen började jag jaga dig och jag hade ju den här idén med att få in merchandise i det hela. Mm. Så jag är lite osäker på när det där, utan vi hade ju en längre dialog långt innan det här drog igång. Så att, ja, det har varit en intressant resa kan jag säga. Minnet är bra men kort. Ja, jag är inte någon... Så där blir man när man käkar lakridspipa. Jag vill bara säga så här, lakridspipor är alltså min passion. Och det är nyttigt att ha intalat mig själv, för att det är bättre att röka en sån än vanlig tobak, tror jag, jag vet inte säkert. Men kolla här bara, jag måste bara visa. Det här har väldigt mycket med knapptryckeriet att göra. Ska vi ha bra godis eller inte, va? Kolla här nu. Har ni sett en lakridspipa som är så här böjbar? Förstår ni vilken fantastisk liten pryl jag har här? Ja, då tar vi nästa. Rita, när kom du in i bilden då? Det var på höstkanten och framförallt det att det allt lät så himla bra och jag blev ganska ordentligt den på det här. Och framförallt för att kunna påverka och ändra på hela systemet. Det är klockrent, men inskavi och med höga siffror. Vi ska in genom stora dörren på Rosenbad. Precis, med stor buss. Extra stor. Jag funderar på det flera gånger hur man ska äntra det där stället. Kungligt, så stort, pampigt. Ja, det var kul när du kom in, Rita, för det var som att man blir inte så rädd för att bli äldre, för du är lite äldre än mig. Men då tänkte jag så här, eftersom du är lite äldre än mig så finns det hopp, för du det är ju sån gasen i botten på dig, så det är det så har du fejkat bara, så är du bara 52 eller något sånt där. Jag vet inte. Det kan ju vara så också. Ja. Man blir väl lite klokare med åren också, man har lite mer erfarenhet och sen är man inte lika rädd längre för mig räcker det gott och väl när knapptryckarna är inne, då njuter jag. Sen får yngre krafter ta över. Kanon. Nej, men så är det ju. Det är... hela mitt huvud faktiskt hela dagarna, även när jag jobbar med mitt vanliga jobb sitter jag och tänker på det här hela tiden. Så jag brukar svara knapptryckarna när de ringer till mitt företag. Det är så konstigt. Mikael Jörgenstam då? Dig som man precis har lärt sig namnet på. Ja. Jörgenstam. Ja. Det är lite ovanligt. Jag har fortfarande de som skriver till mig och säger hej Jörgen. Ja, Jörgen det tycker man du heter, va? Och sen Jörgen. De hälsar bara på halva mig. Ja. Mikael Jörgenstam. Nej, men jag kom in i december. Så jag är väl nyast i gänget, om man säger så. Men det har ju gått med stormsteg i alla fall på de här sista 3 veckorna. Ja, du är fantastisk. Så, Alltså, får inte säga det. Lite grann. Nej, det är inte bara jag som är fantastisk. Alla människor är fantastiska, bara de gör någonting. Så det är väl den utgångspunkten man måste ha här i livet. Att, ja, jag kom ju på det att det här med att alla kan göra... Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och där tänkte jag att vi skulle göra en reklamfilm sen. Men nu ska vi inte prata om vad vi ska göra sen. Men nu tänker jag fuska lite grann. För jag tycker det är kul att bryta mot reglerna. Som hela det här knapptryckeriet är ju ett sätt att bryta mot de här gängse reglerna, kan man säga. Big time. Men om alla kan göra något, ingen kan göra allt, va? Tänk en liten film. Det enda som egentligen alla behöver göra, det är att gå fram till valurnan och stoppa i rätt lapp, va? Det är väl ganska liten grej. Uppoffring, va? Jag flyttar handen ifrån sossarna där uppe, eller moderaterna eller vad det är. Och så flyttar man ner den bara en decimeter och så tar man vår lapp. Det är allt man behöver göra. Så står man sådär. Då har man liksom gjort sin del. Och så har man röstat på sig själv. Det är det som är så fränt. Man har inte röstat på några som inte varken känner dig eller de känner dig. Eller vad sa det? Alltså du känner inte dem och de känner inte dig. Du känner väl dig själv. Och det är ganska bra. Bra start liksom. Allt man behöver göra. Ha, när kom jag in i det hela? Det har jag redan sagt. Ja. Så då kan vi skippa den biten. Ja. Var vi inne i kanske... Ska vi avsluta mötet då eller? Ja. Jag skojar bara. Men man säger så här. Vad har vi gjort förra året? Och som är, förutom att Jannike har slitit som en bäver med... Det där var lite fult faktiskt. Men hon har slitit väldigt hårt med hemsidan. Som jag tycker har blivit fantastiskt bra. Den är inte färdig än såklart. Ingenting ska vara färdigt. Och så har vi Per som har byggt väldigt fin röstmotor då. Men då kan vi ju fråga Jannike, jag tycker jag först här. Alla väntar på röstmodulen. Var är den?
Men jag kan väl börja med att säga att jag har delat upp min grupp och lagt IT-delen på Micke. Så det är han som ska berätta om bröstmotorn nu. Då hoppar vi till Micke. Mikael Jörgenstam, be my guest. Vad händer med röstmotorn? Röstmotorn eller röstprocessorn, beroende på hur man ser den. Vi ska ju bara ta in rösterna från folket och sen ska vi processa resultaten vi får. Där är det ju på väg, men det är lite rörigt med kopplingarna emellan olika system och olika plattformar och en del efter andra. Man ska ju vara så kompatibel som möjligt idag som allting är. Och där har vi stött på lite patrull på med, det är några enstaka rader med kod som måste fungera ihop igen, så kan vi slänga ut den första frågan. Och när vi väl får igång det här så är ju tanken att vi ska vidga konceptet allt mer ju närmare valet vi kommer. Så att det första vi kommer att lansera är ju mer eller mindre en något mellansteg mellan alfa och beta-testning som det heter i branschen. Att vi får ut det här och vi får hjälp av er som är tittare att hoppa in och hjälpa till och rösta på de här frågorna så att vi får lite belastning på servern. Och är det någon som har någon återkoppling eller så, så är ni välkomna. Ni kan skicka lite återkoppling till mig via Facebook Messenger. Jag försöker att läsa igenom så mycket jag kan, men ibland så har jag typ 1000 meddelanden eller 1000 saker att följa upp där, med tanke på att jag är ganska aktiv och uttalad själv också. Så det blir lite rörigt. Jag kan inte svara på allting som kommer hela tiden, men vi ska försöka dela upp det här med en mailadress också, så att ni kan få tag på mig om det är någonting som händer under resans gång med fel eller säkerhetsfrågor och andra saker som kanske behöver tittas närmare på. Men om man kokar ner allting, vet vi någonting om röstmotorn här när den kan vara färdig? Är det mycket konstigheter som har hänt eller finns, eller hänt och hänt? Nej, timmar eller någon enstaka dag kvar tror jag på att få upp den första frågan. Det är fantastiskt. Systemet kommer ju inte vara färdigutvecklat. Det kommer inte vara fullt belagt med någon slags lösenord för inloggning för att kunna delta i en omröstning, utan den är helt öppen för alla som besöker webbsidan. Ja. Så men på den här vi har biten... vissa blockar i systemet just nu som gör att man inte kan rösta fler än en gång, men det kommer att utvecklas allt eftersom när vi får systemet mer vidare utbyggt. Ja, vi lär oss hela tiden. Det är ju så det går till. Vi har ju inte facit. Vi är ju inte, vad ska man säga, vi har ju inte heltidsanställningar. Det är ju ingen av oss som har anställning i knapptryckeriet och Folkets röst, utan allt går ju på frivillig basis, men för mig har det blivit i varje fall så att jag ägnar ju nästan all min vakna tid för det här. Förutom man försöker att fixa så företaget går runt också. Men det har blivit som en, jag vet inte, som ett gift. Nej, men som ett positivt gift kan man säga. Istället. Är det någon här som känner att de vad ska man säga? Nej, det är en dum fråga. Har ni ångrat er? Absolut inte. Nej. Och du då, Emil, du är tyst än så länge. Har du ångrat dig? Nej, för fan. Var, absolut inte. Utan jag menar, det är ju nu det roliga kommer att börja. Ja. Så jag menar, det som har varit förra året, nu har vi ju satt väldigt mycket. Jag menar, Jannike då fixat hemsida, Rita och hennes gäng har fixat upp ekonomi och vi har fått in en del produkter i den här webbshopen. Så jag menar, vi har ju gjort ett enormt grymt arbete. Ja. Och så jag menar, där vi står idag nu, det är ju nu vi bara en liten nedförsbacke tycker jag. Ja. Det är riktigt roligt att kommer att bli. Jag kan hålla med om att vi har gjort ett bra arbete. Och där kommer ju Jante in i bilden alltså. Skäms vi nu när vi säger så eller? Jag skäms inte. Jag tycker vi har varit fantastiska hela gänget här. Faktiskt. Och inte bara vi. Alla de här människorna ute i Sverige liksom. Jag har aldrig förstått det där med Jante. För det är en norsk lag egentligen. Är det? Ja, det är säkert. Det är det. Ja, skippar vi den. Jante var norman. Jag brukar ha det som talesgrej också, att allt skit är norrmännens fel, alltihop. De har gjort en bra låt, den här Norge, Norge, ett jävla rövarband, har ni hört den? Med Helmer Bryds på Mosebacke. Det är en fantastisk låt. Det blir nästan krig mellan Norge och Sverige när de producerar den låten. De blir förbannade på riktigt alltså. Det är, vad står det där? Jag har den där. Norsk-svensk.
ordbok. Det ser ut nästan som en sån här tysk naturhistoria där, tycker jag ser ut som. Gulleböj, eller vad heter det på norska? Gulleböj. Ja, det är märkligt. Det är mycket regler som finns. Jaha, det är mycket regler som finns i varje fall i EU som jag tycker är roliga. Det här med gurkorna, om de ska vara raka eller böjda. Det är sådana grejer som jag känner är... Alltså, man skulle gärna vilja lägga upp en omröstning om det. Men det blir lite grann dagisnivå på det hela liksom. Ska de vara böjda eller raka? Jag vet inte. Men huvudfrågan blir ju någonstans om vi står över naturen. Liksom helt plötsligt ska vi diktera hur naturen ska skapa sina... Jag tycker det är lite storhetsvansinne. Ja. Men, ja. Jag tycker man kunde bestämma att bananer ska vara S-formade däremot. Det skulle vara bara S-formade bananer. Du har inte hört den värsta då? Nej, berätta. Den här killen i EU som föreslog att vi skulle ha säkerhetsbälte på motorcyklar. Ja, men den är bra. Jag förstår inte vad han tänkte där. Men du skojar nu, hoppas jag. Nej, det var ett seriöst förslag att man skulle ha säkerhetsbälte på motorcykel. Det är ju enda som är bra på motorcykel att om man burpar med en sån, då måste man ju faktiskt singlas iväg så man kommer ifrån motorcykeln lite grann. Ja. Så tänk, man sitter fast i motorcykeln och så snurrar den runt, va? Så man får liksom, först får man motorvägen i huvudet, så får man motorcykeln på sig liksom. Man sitter fast i den här grejen. Jag skulle inte förvåna mig en millimeter, fast jag vet inte. Ja, kanske det var så. Kanske det var så. Ja, men vi har gjort i alla fall en hemsida som jag tycker är skitbra. Vi har fått igång tröjor och sånt där i försäljning, och det gynnar ekonomin som vi måste ha in för att kunna helt enkelt annonsera och bygga oss framåt. Och inga av de här pengarna som ni stoppar in heller, tänk på det. Inga av de pengarna går till löner, bara så ni hajar det. Jag måste säga det gång på gång på gång på gång. Så det inte sitter någon där ute och känner så att ja, ni tar väl hälften själv typ eller sådär. Vi tar ingenting av de pengarna alls faktiskt. Så är det. Och medlemspengar, samma sak där. Och donationerna, samma sak där. Är det något mer vi kan tänka på när det gäller ekonomin? Rita, du har ju hand om de här tanterna som sitter på kontot där. Hur går det med ekonomin? Hur ser det ut? Det finns på kontot exakt nu 132 000. Men nu är det ju köpt in ganska mycket foldrar och skjortor. Och, så ekonomin ser bra ut. Och sen måste vi få igång också det här med börja ringa företag. Ja, företag och privatpersoner också för en del, men måste ju, jag skulle vilja att vi ringde företag om, fast nu pratar vi om framtiden i och för sig, men att vi ringde företagen som kunde se till så att de sätter upp på anslagstavlan där nere, så att alla de som jobbar där, för det är ju folkets röst vi vill ha in, och kanske inte just han, ja. Men om vi tänker baklänges nu då, hur nu när vi, vad ska man säga, vi har hittat en bra låt till exempel. Det måste vi berätta. Det är en kille som heter Mattias Hultman som ringde in här till mig och sa jag har en bra låt som jag tror ni kommer gilla. Den får ni av mig och så. Och den kommer väl ligga nedladdningsbar. Mm. När som kan man tänka sig. Precis, jag vill ju ha hans namn för jag vill ju lägga ut det också. Mattias Hultman med 2 T. Utan H. Mattias Hultman. Och den kommer att komma på svenska också sen. Och möjligt att vi ska gå in i en studio nämligen och göra den med ett riktigt stort band och köra på så det bara smäller om på svenska då. Och så har vi den amerikanska lugna varianten som den är, för den är så fin som den är. Den ska vi inte sabba. Den är jättefin. Ja, den är jättefin. Och när jag hörde den första gången så tänkte jag, det här är inte sant. Alltså, det här ger ju precis det lugnet som vi behöver, för att om man har en kampsång som bara är sådär vrålhurtig alltså, då kommer vi förlora medlemmar. En av de medlemmarna är ju jag. Det är det värsta jag vet. Det var det sämsta med Ian och Berts grej. Det var det här med häng med, häng med. Nu hänger vi med. Jag fick spader. Så fort man spelade den så bara höll jag för öronen i stort sett. Nej, det måste vara en värdig låt för oss tycker jag. För det här är värdigt det vi håller på med. Vi har ju ett namn som heter Knapptryckarna och det kan man ju tycka är ovärdigt då, men nu har vi ju ett Knapptryckarna Folkets Röst. Då blir det både lite humor, för det är ju faktiskt lite humor att vi ska trycka in oss och bli lite knapptryckare där för Folkets Röst då. Och så kombinerar man det med Folkets Röst, då blir det ju seriöst som fasen tycker jag. Jaha, vad säger vi mer då? Ja, Emil, du kan ju briefa lite grann om vad vi har beställt för saker, om du nu vet vad vi har beställt. För jag har beställt saker som du inte känner till. Får se om du kan gissa rätt nu då.
Så jag gissar rätt. Nej, men jag tror jag har en svag aning om att vi har utökat vårt lager med tröjor. Vi har fått in såna här pins eller knappar. Jag vet inte vad är det korrekta namnet för de där badgerna. Pins på engelska och knappar på svenska. Ja, då kör vi knappar. Det är ett bra namn. Knappar. Och sen skulle jag gissa på att du även har kanske jagat igång de här påsarna. Påsarna. Ja, det har vi tänkt på, men vi har beställt en grej också. Påsarna är på gång, men vi har beställt en grej. Vi har beställt 300 sådana för att testa om det går att sälja dem. Vad? Mössor, troligen. Ja, mössor. Mössor. Och då har vi beställt tre olika mössor. Först sådana som Jannica gillar. Sådana här som är mössor. Nej, men sådana här, vad heter de för någonting? B någonting efter de modellen där. Det är inte de där som man viker upp som Jack Nicholson har i Jökboto, utan det är sån här man bara som en kondom. Ja, som en kondom nästan på huvudet. Det ser rätt korn ut. Vita såna och svarta såna med sydd logga på framsidan där det står knapptryckarna. Jäkligt tjusigt så. Med. Och så svarta såna. Beanies tror jag de heter. Heter de det? Jag är så gammal så jag känner inte till det här som kidsen springer omkring mig nu. Heter de beanies? Det är bara som en liksom så. Ja, jag vet inte. Ja, sådana i alla fall. Och sen den här Jack Nicholson-modellen också. Sådana som Mikael Jürgenstam garanterat kommer ha och jag med. Kanske ni också, ungdomar. Lite mer sotarmössa, va? Ja, kanske. Jag har inte sett några sotare på länge där jag bor. Vi är inga öppna spisar här. Här finns väl inga skorstenar längre. Nej, vi tillhör dem som kommer frysa ihjäl om det blir elavbrott, kan vi säga. Det är helt sjukt. Jo, skorstenar finns det. Ja, inte där vi. Lampa huset på skorsten. Ja, krematoriet också. Där kan man ju gå ner och värma sig. Ja, det är galna tider alltså. Det är galna tider. Men vad är det mer vi har gjort nu som är positivt här nu då? 1500 namn måste väl ändå läggas i kategorin positiva grejer, va? Ja, det känns så. Det känns så. 1500 namn. Men vi fick många fler, nästan 2000. Så att vi har ju... vad ska man mer tänka här? Jo, vi har vi har bankkonto också. Det, och vi har Swish och vi har plusgiro och så där. Det är ju schysst, va? Så det hade vi inte förut, men det har vi nu. Ja, vad är det mer vi kan säga? Ja, Jörgen Sam, du har ett pekfinger, ser jag. Ja, nästan 800 medlemmar registrerade. Jag tror att det är mer. Nej. Det är som det är. Det kan vara ett 20-tal till, för att jag har sanerat en massa duplicerade inlagor och sånt efter Emils förlaga. Och med uppgifter från Jannica så har vi säkert ett 20-tal till som ska in i systemet. Så att vi går nog över 800 nu. Ach du liebe! Det är faktiskt rätt fantastiskt. Det är riktigt, riktigt bra. Ja, det är bra. Alltså, alltså 1000 medlemmar nästan på... Är det 2 månader där läggat ut det här man kan anmäla sig? Är det inte det? Ungefär. Ja, jag tror det är någonting sånt. Ja, 1000 medlemmar. Mm. Ja. Och bankkonto som har kommit in långt över 200 000. Så jag har betalt alla de här grejerna och fortfarande liksom 150 000 kvar. Det är det ju fler och fler som börjar någonstans koppla ihop att detta är faktiskt någonting man gör för sig själv, tror jag. Och så är det på allvar. Och så är det på allvar också, fast inte, vad ska man säga. Vi har ju bara en sak att enas om, och det är att vi ska ha folkomröstningar på de viktiga frågorna. Och det är ju väldigt lätt att enas om det, liksom, för det är väl ingen som är emot att vi ska ha folkomröstningar då. Så att egentligen borde ju alla rösta på det här. Och om alla röstar på det här, vad händer då? Om vi får 90%... Det blir roligt. Visst blir det roligt, va? Fast det är inte bra om de gör det. Medlemmarna där. Ja, men det är inte bra om de röstar så första valet här nu. För nu vi får hålla igen det lite grann. Det får bli 4, 5, 6, 7% max. För att vi måste ju lära oss, alltså vi människor i Sverige, inte vi här, utan vi i Sverige måste lära oss att helt plötsligt få ett ansvar och försöka förstå att motivationen ligger i att man får ett ansvar för sitt liv, liksom. Och det tar motivationen kommer om människor kan rösta på sig själv. Jag tror inte att det ska vara inga problem alls, fast vi ska få 80%. Oj, den där damen, hon har ju
Vad gjorde du på nyår? Du sitter kvar, va? Oj, vad fint nykter. Är det så? Du har varit det, men du är inte längre. Nej, men jo, 80%, ja, det är ju ett drömscenario, hörru, men jag brukar säga så, sikta på 100%. Sikta på det och så blir man glad för det man får. Du kan vända på det. Jag är inte förvånad om vi närmar oss med 15%. Mm. 20% skulle jag inte förvåna. Nej, för att man kan jämföra med karate. Om du står och har en karate, om du har en sån här tegelsten framför och ska du använda den här lilla mjukisen för att klappa till den där så att den går sönder. Om man tänker på att det här kommer jag nog inte kunna och så pekar man ur lite grann och håller tillbaka lite, då får man fruktansvärt ont i handen efteråt. Man bryter fingrar och allting. Va? Man tänker ju ett steg längre. Därför jag tycker man ska inte säga det att vi kanske får 1%, men vi är glada för varje grej vi får mer. Jag tycker man kan satsa på 100% eller 80%. Och sen man satsar som på karate. Va? Man satsar, man ska komma igenom den. Man ska tänka förbi det här hindret. Det känner jag. Håller någon med mig eller är jag ensam här? Absolut. Jag gillar den här jämförelsen. Jag fick samma läxa av en gammal fotbollstränare vad det gäller tacklingar. Den som gick in hårdast och mest resolut i det de gjorde, det var de som fick minst ont. Och det har faktiskt varit en bra läxa på många aspekter i livet. Ja. Ja, men satsar man bara på att man ska hoppa en halv meter höjd, va? Då kommer du aldrig komma högre än en halv meter. Satsa på att man ska över den där ribban. Jag menar, Patrik Sjöberg och de allihopa, de går inte in och fegar när de bräker på liksom för att komma över. Man måste gasa liksom. Och det ska vi göra. Joel Widengren sitter här också och har någonting med folkets röst. Vi ska släppa in honom en stund, tror jag. I det här. Men först här, Mikael Jorgenstam hade ju ett pekfinger alldeles nyss, tror jag. Ja, vi har fått... jag sitter här och tittar på chatten samtidigt på Facebook här. Knapptryckarnas... utlaga där på Facebook, och där har det kommit upp en fråga. Nu är det ju nytt år. När ska medlemsavgifterna förnyas? Jag säger det. Vem är som är duktig på det? Det är ju egentligen Bosse, va? Kanske lite grann på det, för han har läst på rätt mycket. Bosse har sagt ja till den frågan. Frågan är bara när det ska ske. Ska vi göra det så att om alla ser till att, ja, de som inte nu har betalat under december, för det verkar väl lite krystat tycker jag i alla fall, att behöva betala för ett helt nytt år bara för att man har betalat i december. Men de som betalar medlemsavgifterna nu blir ju betalda för ett år framöver, för hela 2022 som jag kan se det logiskt. Men det måste ju lösas innan årsmötet som vi ska ha någon gång i mars. Ja. Då är frågan, de som har betalt medlemsavgifter under 2021, det är ju bara ett par månader gammalt. Det är inte särskilt många heller, va? Nej, så det borde ju vara, jag tycker väl att de som har betalt, det är vad jag tycker och känner och kommer lägga fram som en proposition i det här fantastiska beslutande mötet vi har just nu. Jag tycker nog att de skulle få åka med på 2022s resa. För om man betalt i november till exempel, så bör man ju få vara med 2022, tycker jag. För det är liksom samma. Det är på något sätt för mig är det samma. Vad säger ni? Jag, Emil? Vi kommer ju igång. Ja. Vad säger Emil? Du höll upp tummen där. Nej, jag håller med. Däremot så vet jag ju också att i våra stadgar så står det ju att medlemskapet är 100 kronor. Och de stadgarna kan vi väl inte ändra från den sista mars, va? Så nej, vi kan ändra dem innan. Vi kan ändra dem innan. Det kom vi fram till igår med Henrietta. Man kan skriva om stadgar och ha sig hur mycket som helst. Så att jag tycker då måste att... Måste vi göra där, börja den änden och skriva om det till, så det står en krona eller vad det då står. Och men det så. Kan vi be Henrietta att göra i stort sett väldigt snabbt med ett litet snabbmöte vi kan ha. Vad säger ni om det? Tycker ni att det är en bra grej? Jag tycker det är en skitbra grej. Det är absolut det måste. Vad säger Jannica då? Mm, jag håller med. Jannica. Har du en syr förresten? Som heter Jannica? Nej, det har jag inte. Nej, jag snackar ofta med henne, tror jag. I fantasin. Jag kan aldrig lära mig hur du stavar ditt namn. Alltså. Jannica. Marit här. Och Jörgenstam, du är alldeles ny i gänget här. Vad säger du? Din medlemsavgift du pröjsar det här året, ska inte det, eller förra året då, ska inte den gälla 2022? Vad säger du? Ja, men det är det jag har som förslag. Vi kom inte igång med att du kunde ens betala för medlemsavgift förrän sent november, början december. Ja,
Det verkar ju lite krystat att lägga på att du får betala ett helt år för en månad och sen så måste du betala igen för 12 månader. Samma avgift. Det, jag tycker vi kan lika gärna låta dem flyta över och då få in pengarna i januari månad. Så att så alla vet det. Bankavgifter ska betalas i januari, alla andra avgifter i januari. Det är som det. Och jag har ju sett listorna som sagt. Jag vet ju att jag behöver få in uppgifter till sammanställningen av alla dataunderlagen. För att kunna lägga upp dem i en databas så behöver jag få in uppgifter på vilka är det som egentligen har betalt. För jag har bara vissa få avcheckade. Jag kan tala om det på en gång hur många det är. Oj, i all transparens och ärlighets skull. Grejer. Nu ska vi se. Det är alltså, nu ska vi se bara så att jag får upp rätt lista här också. Det är mycket att hoppa emellan kan jag säga. Så. Summa summarum. Vi har alltså i den listan som inte är till 100% sanerad 790 eller 783 medlemmar varav 65 har betalat. Så Men du, det är många som har efter, va? Det 65 är ju det som jag har hunnit kolla igenom. Jag får ju sitta och kolla varje unik transaktion via Nordea jämföra med de listorna, särskilja vad som är tröjor, donationer och medlemskap. Okay. Så att de 60 är ju de som jag har hunnit gå igenom av de här. Med andra ord så får vi återkomma vilken den verkliga siffran är på medlemmar. Som det här måste vi automatisera på ett lite bättre sätt för det blir helt omöjligt att hålla på när vi får 40 000 medlemmar. Men det är redan klart, Mikael Jörgenstam. Det här vet du inte om. Du är alldeles för ny på det här. Vi har beställt bankkonto nu med tre olika konton. Med tre olika Swish. Med tre olika saker. Ja, men det spelar ingen roll. Då är det tre olika saker att hålla Nej, vänta. Den ena är donationer. Det andra kontot är för medlemmar. För medlemsavgifter. Och den tredje är försäljning av t-shirts och mössor och pins och kaffemuggar och tjänster i högsta allmänhet. Så det är tre olika grejer. Det är mycket lättare att hålla isär sen. Det får vi ta ett snack om för det där låter som kaka. Nej, men det ligger ju inte det. För då hamnar ju medlemsavgifterna på samma ställe. Så även om någon glömmer att skriva in att det är en medlemsavgift, han kanske glömmer någonting, så vet vi att det är en medlemsavgift. Då kan vi kontakta honom. Och då är donationerna för sig. Liksom. Det är mycket, mycket, mycket bättre. Så är det. Ja, men det är där vi måste få in shoppingkartet att funka och alla de här sakerna. Så beställer du ett medlemskap så är det ett artikelnummer som du har betalat för. Då vet vi ju det i systemet exakt vem har betalat för vilken artikel. Ja, men det är det vi ska kolla sen om medlemskapet ens ska ligga där. För det ska in på ett speciellt konto så vi vet precis vad det är där. Det ska vara enkelt. Alltså det här less is more, det är en fantastisk grej. Ju mer komplicerat vi gör systemet, ju mer kan gå fel. Det är faktiskt så, det är ju så. Gör man ett system som är enkelt och hållbart, då är det väldigt lite som kan gå fel. Det är som en spikpistol till exempel. Om du har en hammare, det är less is more. Den går inte sönder. Men köper du en spikpistol, ja visst, du kan spika snabbare och allting. Men lite farligt är det, det tar massa energi och det kan framförallt gå sönder. Men en hammare gör inte det. Så att less is more, men det snackar vi om sen tycker jag. Så tar vi och bestämmer hur vi ska göra där. Vad har vi gjort mer under 2021 då som är bra? Vi har peppat folk, va, eller hur? Hur känner ni för det? Alla de här sägningarna som är efter våra de här samtalen. Bland annat nu till exempel här. Folk är ju, tycker jag, lite lyriska och fått upp ett hopp, va? Det ser man också när man ringer runt. Så det här ingjuter enormt mycket hopp i precis alla man talar med. Rädda människor blir mycket mer hoppfulla. De ser liksom en framtid. Många säger att de såg ingen framtid överhuvudtaget, men nu ser de. Jaha. Ja, det är så jag uppfattar det också. Är det någon mer som uppfattar som att vi skänker glädje till folk och hopp? Det tycker jag. Och en annan sak som är viktig i det hela är ju gemenskapen. Alltså det här har ju bidragit till att väldigt många människor sluter sig samman, lär känna varandra och ja, det finns ju synergieffekter som sträcker sig utanför knapptryckarna som är positiva i detta. Jag tycker ju denna samtal
allihop. Jag ser det inte bara som att det är bara hopp heller vi skänker, utan det är, vad ska man säga? Hopp, det är ett väldigt litet ord egentligen när vi pratar om att vi ska eventuellt ändra systemet i Sverige. Det är framtidstro. Det är en framtidstro, ja. Vad bra du är, Rita. Du fann ordet på 3 sekunder som jag inte hade funnit om jag hade hållit på i 14 minuter. Framtidstro, ja. Det är ju så. Mm. Till och med jag tror på det här. Så jag brukar vara pessimist nummer 1 faktiskt. För det kan man lätt bli när man kollar på hur det ser ut i världen och i Sverige. Och så där. Men det här ger mig faktiskt en riktigt skön kick. Det är nästan som man är lite lyrisk. Ja, hörni, vad säger Jannica då? Du har suttit där och sett förnulig ut hela tiden. Har du någonting? Du ska sköta marknadsföringen sen, är ju tänkt, va? För du är ju precis. Jag ska börja planera det där nu då. Mm. Så att jag har ju lite möte nu med han som ska ta hand om sociala medier. Och har ett möte med ytterligare en tjej som vill hjälpa till där. Bra. Mm. Är det samma kille som jag tyckte skulle vara så bra på det? Mm. Niklas. Ja, just det. Han är grymt vass. Han är grymt vass. Så att, ja, fy fasen, jag ser fram emot det här. Har ni tänkt på en sak? Vi har alltså än så länge så har vi bara gått ut via mun mot mun metoden, tänkte jag, men det är, vad heter det? Mun till öra, öra till... Nej, mun till mun. Heter det mun till mun? Oj. Mm. Ja, just det. Men vad heter det när man ska livrädda någon? Mun... Mun mot mun. Ja, det heter det, va? Mun mot mun. Mun till mun. Oh, vad kul. Nej, men mun till mun-metoden där som vi har haft hittills, va? Och då har vi samlat hur mycket folk som helst. Och jag menar, när vi får ut vår första pressrelease, den finns ju inte ut än. Det är ju det som, jag är ju livrädd för det här lite grann, för jag vet ju inte riktigt vad som händer då, för att Kalle Karlsson i Värnamo till exempel, han har aldrig talat om det här. Men när pressleasen kommer så det står i Värnabo-nyheterna liksom att här är knapptryckarna. De som vill att folket ska ha någonting att säga till dem i riksdagen. Det kan bli hur sjukt bra som helst. Ja, där tror jag faktiskt att Ritas 80% faktiskt skulle kunna stämma. Skulle du få ut det till 100% av svenska folket, så tror jag faktiskt att 80% hade förstått eller vad heter det? Det handlar ju verkligen om att vi ska nå ut. Mm. Så att jag tror att alla borde vara positiva till det här. Det är ju så att folk drar ju folk, va? Och jag vet vad som hände med Jan och Bert, och Jörgenstam var ju med där också i den svängen, va? Var det inte det? Ja. Jag för mig det. Och där var det så här, det var jäkligt svårt. Ja, det var väldigt intensivt. Det var intensivare än vad vi gör, för vi sitter ju med nätet, va? Det hade ju inte dem. De fick ju traska runt i hela Sverige där liksom, mangrant. Men vi har ju en grej som är fantastisk, kan man säga. Det här med, vad ska man säga? Vi har ju byggt i skymundan liksom allt det här. Så vi är ganska, ganska väl rustade för att ta emot en folkstorm. Men det är ju så här att i början på Genobert så var det så här. Innan Gallup-undersökningarna kom ut som sa att fan, de har ju nästan 4%. Innan dess var det lite trögt. Det var trögt i början där. För att det var ingen som visste om man vågar man rösta på de här. För då kanske man slänger rösten i sjön. Och den grejen har vi mot oss också. Att det finns ju de som känner, vågar vi rösta på folket, alltså oss själva då som det heter. Men om Gallup säger sen att de här grabbarna och tjejerna, de fan alltså, de är uppe på 3-3,5%. 3, 2, 3. Om Gallupparna säger det, då kommer folk våga rösta på oss. Och då tror jag det här med Rita-effekten kommer in. Vilken schysst grej, va? Rita-effekten. Då kan Gallupparna kommer att visa lägre än verkligheten är. Det får vi vara beredda på. Det finns olika. Det finns olika institut. Ja, just det. Men vi kan ju köra egen också. Jag tänkte just säga det. Vi har ju ett eget institut också. Så vi kan också lägga ut det. Precis. Ja, så att om folk känner att man inte slänger rösten i sjön, då kommer det att gasa. Så skulle Gallupen någonstans visa på typ 7-9%. Bara att vi garanterat är över. Då tror jag det här kommer bli en... Vad heter det? Du som kan det här, Mikael. Heter det inte synergieffekt? Nej, är det en annan effekt kanske? Det kanske inte alls är rätt ord.
synergieffekt. Jag är inte så stark på beteendevetenskapen. Men du Emil, du ser ut som att du har glasögon. Du måste ha läst på skolan någonting. Vad är synergieffekt? Vad betyder det? Man använder det är två effekter som hänger ihop i varandra. Om du gör en sak och så får du andra positiva effekter i det. Då är det här en synergieffekt. Vår synergieffekt är väl framförallt där det kommer slut på och få ett betydligt mer positivt och bättre samhälle. Det blev synergieffekten med knapptryckarna. Och synergieffekten, samspel kan man väl kalla det. Ja, och synergieffekten i det här borde ju vara det att, då, att om vi får officiella siffror på 6-7%, 5-4 kanske, då blir ju en synergieffekt att de vågar rösta på oss sen de andra också. Vad bra ord jag kunde det. Synergieffekt, det låter fint, gillar jag. Det är en sak som är ganska intressant när man sitter och går igenom medlemslistorna och jobbar på de här bitarna. Jag ska väl klargöra det också, att vi är väldigt, väldigt restriktiva med säkerheten på de här sakerna. Så det är ju inte vem som helst som sitter och pillar i de här uppgifterna. Men... Precis då, frös hans. Den äldsta är 90 idag. Vad sa du? 90 år? 90 år är den äldsta som jag. Okej. Och 20 är den yngsta. Mm. Så vi täcker ju alla från första gångs väljare till de som har varit med ett tag i gamet då. Det är hårt. Det är brett. Ja. Ja, jag märkte att vem man än berättar det här för, vänner, vänners barn eller vänners bekanta eller vem som helst egentligen, så tycker de att det här är en jäkla bra idé. Och till och med jag har ju ringt upp till riksdagen och kommer göra det igen och fråga dem där uppe om inte de tycker det här är en bra idé. Det är ju fantastiskt kul att höra svaren. För då sa ju politisk sakkunnig under finansministern förut, hon, den här lilla Magdalena då. Han sa det helt ordagrant att ja, det där vore ju faktiskt, det där är verkligen bra, det är en bra grej. Wow. Men det kommer inte fungera, sa han. Han måste ju någonstans reservera sig, för han har ju ett jobb att sköta liksom, eller ett jobb att vakta om liksom. Men han på Valmyndigheten tyckte det var bra, för jag sa det att ni kommer få mycket mer att göra i framtiden, och han tyckte det var toppen. Så det får de ju. Men om vi ska ha omröstningar lite då och då, så kommer ju de få jobba lite mer och anställa lite folk, och han får högre lön och allt sånt där. Ska vi inte bjuda in Joel här nu snart också? Ja, just det. Vi måste ta in både det också. Så måste vi ta in, nu var ju Mikael Jörgenstam med här för att han skulle berätta om det här med valmotorn. Jag vill gärna ta upp två saker innan jag kliver av här och fortsätter med knapptryckandet på datorn här. Ja. Det första är, vi behöver ju få in frågor, och det finns i knapptryckarnas folkets röst, så finns det möjlighet att lägga in frågor i den här streamen av frågor vi redan har med omröstningar. Och när ni klickar gilla på de här, så poppar de här högre och högre upp, och det gör det att frågan kommer närmare och närmare, att den blir en live omröstning på den. Gå in och delta i det och lägg in era förslag där nu tills vi får klart med ett förslagsformulär där vi kan samla in frågor från allmänheten också. Så att det här är viktigt att delta i de här bitarna, så att vi får in tillräckligt med frågor och hålla det löpande igång. Och sen jobbar jag fortfarande med att sätta ihop en grupp som ska ta hand om det här med att formulera om frågorna, förtydliga frågeställningarna och svarsalternativen. Och lite folk som behöver vara med och hjälpa till. Jag har väl 3 eller 4 stycken som är klara idag som vill vara med delaktiga i den här biten. Men vi behöver 7 personer och sitta och hjälpa till i en grupp med att följa upp vad som sägs i olika forum om de här frågorna, och också lägga in och sammanställa frågorna så att vi får dem förtydligade. Så hjälp till med det. Gå in på Folkets röst, knapptryckarna Folkets röst, så kan ni vara delaktiga i och skapa de här frågorna också. Även ni. Det är en bra grej. Det är en bra grej. Om ni undrar vad jag gjorde alldeles nyss, så hostade jag lite grann bara. Det är skönt att inte göra det i, för att det blir så förstärkt när man gör det i den. Jag har ingen hört vad du sa. Men det är en skitbra grej att vi ber folk om, faktiskt, man kan ge råd vilka saker vi ska kunna rösta om nu innan. Så att det här är ju det är en ganska stor grej, den här röstapparaten. Det den ska göra, det den ska liksom, vad ska man säga, främja, det är ju egentligen Jannikes marknadsföring. Alltså. Det är ju det som är hjärtat i våran lilla
sammanslutning. Har vi ingen röstgenerator som tar fram folkets röst, då har vi ju inte någonting egentligen alls. Faktiskt. Mer än schyssta tröjor som vi har på oss. Mm. Jag ser verkligen fram emot nu att få igång det där med frågorna och ja. Marknadsföra de delarna. Det ska bli jättekul. Och det kan vara bara, som du sa Mikael, att det är bara timmar, kanske någon dag eller två. Fram. Ja, det är ju toppen. Det gillar vi. Och då gör vi en sändning, en extra sändning tycker jag. Extra, extra, read all about it. Det har vi då som en grej på extra, extra, read på engelska då. Det är ju fränt. Ja, hörru du. Jag behöver väl ha några timmar ledigt idag. Så det är ju söndag i alla fall. Ja, det är ju det. Ja, just det är söndag då. Ja. Just det är det jag. Jag har ju missat allting det där. Det är så konstigt det här med jul och nyår. Men, och det är 252 dagar kvar till valet. Där ska vi ha en nedräkningsgrej, men det kommer. Mm, det kommer. Det kommer. För det stressar på lite grann. Jag kör redan i knapptryckarna. Ja, man ska stora bokstäver. Alltså man verkligen ser när man kommer in direkt ser man att det är bara 927 dagar kvar. Nu måste vi gasa. Då ska vi få prata om det sen. Ja, då ska vi släppa in Bosse här också. Han sitter där och väntar. Ja, vi hörs Mikael. Och tack som fasen för att du finns till och att du anslöt dig till oss nu i december. Ja, det kommer fler. Det kommer fler. Ja, men din hjälp är oersättlig. Tack i alla fall. Ja, jag är superglad för det. Ja, jag med. Hej. Tja. Hej. Där försvann han och då har vi då en Bosse ska vara här nu. Men frågan är om Bosse hade ju barn precis just där då i början här. Så att han kunde inte vara med i början där. Men han kanske kunde vara med nu då kan man tänka. Ska vi se här. Han kommer väl in då, han ser ju sändningen. Där är han. Han är här. Oj, här kommer Bosse. Där är Bosse. Efterlängtad. Oj. Det där ser ut som du dricker någonting som man ska lämna in hos doktorn. Jag vet inte. Ja, det är ingefära. Jaha, okej. Nerkokt. Det ser ut som en gigantisk... Och gurkmeja. Så jag tar shotglaset från nyårsafton. Ja, från Valhall. Galet. Jo, hör du, liten fråga. Vad känner du nu om det här med året som har gått nu? Är det någonting som du tycker... Du följde ju säkert... Ja, jag ska kolla. Är det någonting som du känner, det här har vi gjort så jäkla bra? Så det måste poängteras här nu hur otroligt duktiga Sveriges... sköna människor och tillsammans med oss då. Mm, ja, absolut. Alltså det är ju det är en teaminsats från alla som har varit med och samlat namn runt om i landet först och främst. Det är folket som har gjort jobbet. Vi har ju bara varit lite samordnare kan man säga. Så att alla eloge till folket först och främst. För det är de som sett till så att vi har kunnat registrera oss. Vi kan säga att vi är sambandscentralen då va? Mm, ja, det är de som har gjort jobbet. Mm, så är det. Ja, sen är det ju så här att det är några som har dykt upp där ute som är magiska. Mm. Man bör nämna en vid namn tycker jag faktiskt. Vi har ju i Dalarna, där växer det så det knakar. Mm. På grund av? På grund av att hon är en jäkligt driftig tjej som tar egna initiativ och bara kör. Och ja. Jag har bara gett en fretyglar. Det är Marie Jakobsson i Dalagruppen. Då. Ja. Det växer som tusan där. Jag blir så imponerad av henne för hon lägger in nästan varje dag sådana här aktioner hon gör där uppe som är magiska. Nu har hon tryckt upp någon klistermärken och grejer som hon säljer och sen ska hon donera in pengarna till knapptryckarna då och det blir någonting på 4900 spänn någonting. Ja. Så att hon är, det är på riktigt. Ja. Årets dalkulla skriver Joel här. Ja, är det någon som behöver initiativförslag så kan ni prata med Marie direkt. Hon har mycket idéer. Mm. Ska se om hon är här på linan, det är hon säkert. Hon brukar vara hela tiden överallt. Ja. Synas Marie Jakobsson, va? Japp. Ja. Okej, är det något mer som du tycker som vi har glömt här nu under året? Här? Har vi gjort något mer som är bra ihop med alla människor i Sverige som tycker att det här är kul? Jag tycker att vi har lyckats med att få fram budskapet, alltså vårt koncept. Det här med att vi har ju bara en fråga. Ja. Du kanske ska berätta vad det är för fråga då. Tänk om det kommer någon ny här nu som undrar vad är det här för knäppjökar och sen har vi inte någon slags... Exakt, vi vill ju införa folkstyre via direktdemokrati i Sverige. Det är ju bara det som gäller. Ja.
Så vi har ingen direkt åsikt som förening, som nytt parti då. Vi har liksom ingen åsikt om vargar eller sådär, eller om de ska finnas i Vällingby eller inte. Nej, exakt. Nej. Våra personliga åsikter, de får vi hålla för oss själva lite grann. Utan vi representerar ju folkets röst då. Så att... Tänk att vi inte har en aning om egentligen, jag har ju inte frågat er egentligen vad ni röstar på senast någon här. Tänk om alla säger så här att vi röstar på nazisterna. Tänk om det är så. Tänk om det är så. Jag sitter den enda som röstar på kommunisterna då. Nej, men vi säger så här. Nej, men det är det som är så skönt, va. Och vi fick en kritik igår som jag svarade hårt och länge på. Och det är det här med att ska vi säga vad vi själva står någonstans i kärnkraftsfrågor och i vaccinfrågor och vargar i Vällingby eller mjölken för dyr, bensinen för dyr. Nej, jag tycker nog att om Jannica till exempel säger så här, jag tycker att bensinen är för billig, säger vi. Det vet man aldrig. Det kanske hon säger, hon är en sån lurig sak. Hon är ju på marknadsföring. Och det är så här lurigt, eller kolla på hennes, kolla på garvet här. Ja, tänk om man frågar i kyrkan så här, tager du mig, Jannica, till din? Och så ser man det här grinet då. Då undrar man egentligen. Det kommer, ja, men det kommer från strupen, tror jag. Så här, ni har hört vargarna där. Ja. Nej, men det är bra att ha en sån som dig med i det här gänget, för att du är så oersatt. Du är som, jag vet inte, vad ska man säga? Du brinner ju, det ser man ju. Du brinner ju, det är ju rött. Men nej, men alltså, det största grejen tycker jag vi har gjort, det är att vi har, det sa vi egentligen alldeles nyss, sa vi det, att man har gett Sverige en chans, en ny chans. Mm. Ja, detta är ju en chans till revolution på ett fredligt sätt. Mm. Men här skulle man, om vi har riktigt så här marknadsanpassade, skulle vi stoppa in Abbas Take a Chance With Me, va? Eller hur? Take a chance. Eller hur? Take a chance on me. Ni ska ta chansen att, ja, alltså, det här är lite grann som, det här är lite grann som om man går fram till någon på gatan bara och så säger man så här, vill du ha en miljon? Då blir de jävligt tveksamma, va? Eller hur? Och så, jag lovar, många skulle avböja det, för de skulle vara till och med om du höll fram miljonen så här, då skulle de tänka, det här är något jäkligt lurt det här, alltså. Nej, jag passar, säger de, jag går. Och här säger vi så här, vill du ha din frihet? Vill du ha en ny stol, Jannica? Ja, den är lite obekväm, den här. Inbyggda ljudeffekter. Ja. Men alltså, visst är det så. Här erbjuder vi dem en frihet. Alltså, här. Släpp bojorna. Liksom, det är klart nu. Ni bestämmer. Ni är med och bestämmer hur Sverige ska se ut. Och många är nog rädda för liksom, hur ska det gå? Wow, vi måste ju ha specialister på det. Och då har vi märkt att det har vi ju inte. 349 som har läst en bok alldeles för mycket. Det är ingenting att hänga julgran, kan man säga. Eller där de ska hänga, om man säger så då. Nu var vi inne på en helt ny tanke där. Men det ligger ju mycket där du säger. Men, alltså, vi vet vad vi har. Och den här rädslan när du ska gå ifrån det du har till någonting nytt. Men jag menar, det vi har idag är ju så enormt undermåligt, så att oavsett vad chansningen blir, så kan det ju inte bli sämre. Så att jag menar det, jag vet inte heller hur det skulle kunna bli sämre. För jag menar, tar man upp den här frågan med sjukkassan till exempel och försäkringskassan där, försäkringskassan heter det, tar man upp den frågan, för där är det ju precis tvärt emot mot vad folket tycker, i varje fall. Jag känner ingen som tycker att det är skitbra att sitta en konsult på 22 bast och häver ur sig att nej, för fan, du ska inte vara sjukskriven. Du ska ta ditt ben som du har tappat i trafikolyckan, lägg din påse och ta med till jobbet. Det funkar. Alltså, det är ingen som tycker det är bra, men ändå har vi det så. Så då tänkte jag, om vi då, hela folket, skulle bestämma, det kan ju inte bli sämre än sämst. Eftersom det är sämst som det är idag. Ja. Jag tror inte att det blir något problem på grund av att precis alla du talar med, så säger ju alla att de vill ju få fram sin röst. Ja. Och alla förstår det liksom, allt från yngre till äldre, alla förstår att en egen röst är en egen röst, punkt. Mm. Och det som regeringen och politikerna gör, det är inte folkets röst. Nej, politikerna går ju också efter vad de tjänar själv på det, så annars hade de inte bestämt att vi ska ha elbilar till exempel. För att det är som en el- eller miljöbil som inte är en miljöbil överhuvudtaget, så
Det handlar ju bara om vad de tjänar på det här. Inte vad svenska folket tjänar på det. Det är sjukt om man kallar det för miljöbil. Ja, elbil är säkert bra, men kanske om 10 år när den är färdigt utvecklad. Ja, fast jag tror inte det är färdigt utvecklad om 10 år heller, man ska vara ärlig. För att den första bilen som kom ut, det var elbilar, visste ni det? Det var de första bilarna som kom. Och de körde första världsrekordet, hastighetsvärldsrekordet är ju dokumenterat med en elbil. Ja, det är hårt. Det är hårt. Så att, det var ju det att de kom på att det var mycket bättre att sälja det här svarta som kom från marken. Och det kunde man sälja dyrt som fasen. Det är rätt konstigt egentligen hur man kan borra upp någonting som tillhör alla och sen sälja det. Hela systemet med pengar, men det är en helt annan sak. Det är ju min privata åsikt, va? Så nu tänk på det, att alla är inte lika konstiga som jag är. För jag tycker nämligen att pengar har förstört hela världen. Det är det som är roten till allt jävla dumt. Allt skit som finns. Rita, det är bra. Hur går det med Joel? Joel, ja, hur går det med Joel egentligen? Det är frågan. Hur går det med Joel? Det tycker jag vi gör så här. Vi sätter upp telefonnumret som Joel ska ringa. Ska vi se om Joel ringer det. Har han fått numret? Och nej, det skulle du lägga upp. Ja, för jag tänkte när jag lägger upp det nu så kommer alla ringa. Om jag säger så här, ingen får ringa på det här numret just nu. För nu ska Joel ringa på det här. Och den som ringer på det nu kommer få restskatt. Det ska vi se till. Jag har en kompis till mig som jobbar på Skatteverket. Vi kan ordna det. Så att ring inte upp nu, utan Joel ska ringa på det här numret. Nu kommer det. Joel, ser du numret? 1-2-1-2, testing. Spännande att se om det här funkar. Det är en ny telefon där också. Ja, Joel. Vi ska se. Jag gör så här. Ring skriver. Han säger så här, är det inte bättre att du ringer mig, för annars hamnar jag i din telefonsvar. Det gör du inte alls det. Prova. Nu ska vi se här. Joel. Men kan vi inte dra en om vi ändå väntar på Joel, så kanske, för Bosse har inte varit med i bild så länge. Kan inte han dra lite om aktionerna som vi har gjort detta året? Det kan han göra. Eller? Ja, bara det kommer bra. Fråga. Ja. Gör det. 6 november så hade vi vår namnsdag där på Medborgarplatsen. Då kom det ju massa folk och vi samlade namn på plats. Det var väl lite sådär hockeyräddningar från Uffe, fixa elen där, så vi kunde få musik. Och vi fick upp ett bord där det var lite halvblåst och ganska kallt, tyckte nog de flesta. Men så fort vi fick igång musiken där så började ju folk att dansa, och då kom ju namnen också. Folk var som förbytta där. Det tror jag Uffe har snackat om tidigare. Så det var riktigt kul. Och sen, vad har vi gjort mer? Vi var på den alternativa bokmässan helgen efter. Och det var också en succé. Vi fick ungefär 100 namn där också. Och vi hade en riktigt bra plats mitt i själva mässområdet, om man säger. Så det var riktigt guldläge. Och vi hade med oss våran fina röda rollapp där. Så den gjorde ju sitt jobb också. Knapptryckarna. Träffade på mycket folk från alternativa medier och så vidare. Sådana som man bara sett på YouTube och på deras kanaler. Så det var kul att träffa dem i köttet, om man säger. Snacka lite med dem. Och sen, vad har vi gjort mer? Vi har styrt upp lite fikaträffar. Det har inte jag gjort, det är folk själva som har gjort. Lite runt omkring i landet. Så det har ju börjat ta form nu, de här fikaträffarna som sagt i ligan. Och det kommer komma mer nu här i januari. Så fort vi får hem foldrarna så kommer vi ha på flera platser i landet. Bland annat i Stockholm på flera orter. Vad fan var det mer vi gjorde? Vi gjorde ju massa grejer. Jag kommer inte ihåg allt. Jo, vi var på Mynttorget också. Och delade ut foldrar och tog namn. Det är roligt. Jag ringer någon telefon. Ja, jag ser det. Det är Joel här. Så jag tänkte trycka in honom här innan telefonsvararen går på. Gör det. Där är han, tror jag. Det är han. Är han där? Ja, jag är här. Mannen, myten, legenden. Ska vi se här. Ska vi se där. Nu. Hörs du? Hör oss. Du hör oss. Ja, jag hör dig, men jag hör inte någon annan. Jag hör inte Bosse till exempel. Vet du varför? Nej. För han säger ingenting nu. Ja, jo. Okej. Tja, Bosse. Och hej Emil, Rita och Jannica och alla i chatten här. ni är underbara. Jag hoppas jag verkligen. Motsatsen är inte så kul. Ja, men det är klart. Ja.
Ja, eftersom du är folkets röst här nu, det är ju så, det här telefonnumret som står där, det tänkte vi att någon annan skulle sen ringa också, men det är så skönt att höra dig, för du har en sån, vad ska man säga, behaglig ton. Nej, men du har ju koll på läget, som det heter. Så, ja, men jag bugar. Ja, det ska du göra. Jag skojar bara. Hur du heter, har du hittat någon där på chatten som har någon sån här skönt, viktig fråga som verkligen känns som att det är viktigt, om man säger så? Du säger någon. Det är ju en hel jävla bund. Jag ser det. Jag ser det. Ja, men ja. Det var, jag fångade upp en tidig fråga från Björn Olof Hansson. Mm. Ge detta en tanke, säger han. Knapptryckarna Folkets röst ser jag inte som passande. Istället föreslår jag knapptryckarna Din röst. Skälen är följande. 1. Politiska partier över hela världen som kommunistiska, socialistiska använder Folkets röst, alltså Vox Populi, i sin propaganda. 2. Pretentiöst att använda kollektiv benämning för att få tyngd bakom en politisk värderingförening. Ja. Trots att man inte har bevis för att folket deltar med sitt stöd eller röst. 3. Knapptryckarna står för individens val och röst, grunden till vad som gör det till en direktdemokrati. Det är ganska kloka tankar, för att säga. Och ja, värt att begrunda, tycker jag, om inte annat. Ja, jo, man kan begrunda det, men då måste jag svara på det, att det är dumt att byta namn på Volvo till exempel. Nu heter vi ju knapptryckarna Folkets röst, och det är väl kanske lite grann. Men jag tycker ju att Folkets röst är väldigt bra, för det är ju folkets röst. Det är inte bara din röst, Joel. Precis. Är det inte? Nej, det kanske du trodde. Fan vad synd. Det står en grej här, men det, jag förstår läget precis. Men ja, nej, jag tycker nog Folkets röst är bra. Faktiskt. Ja, men man kan se, om man ser din röst i pluralis, så är det samma budskap egentligen. Ja, kan vara. Men sen har vi, ja, men Marie Jakobsson måste jag ju bara säga, hon måste ju bli årets Dalkulla i knapptryckan, det är helt klart. Det är bara fantastiskt. Men det är både min och tydligen opinionens åsikt i den här gruppen. Och hon ger ju väldigt mycket inspiration till alla andra också, och det är ju fantastiskt. Sen var det en liten praktisk fråga här från Agneta Lindholm, som i och för sig har fått svar i chatten, och det är: hur blir jag med i mitt distrikt? Och det fick hon svar om, att det går man in på hemsidan eller i knapptryckarna på Facebook, så får man lite ledning där. Sen är det ju massa trevliga påståenden också. Det är det att Lena Gustafsson, hon tänker sprida detta er till alla hon känner, vilken möjlighet att få rösta om viktiga saker. Och sen är det många som säger att ja, det här väcker ju hopp, alltså det, äntligen så ska jag kunna rösta på något och inte kasta bort min röst. Det är ju det. Och sen har vi Robin Smed Johansson, som vi kallar för Robin Hood. Och han har också fått svar i chatten, i och för sig, men han är värd att lyfta, för Robin Hood, han svarar så mycket frågor i chatten som jag inte behöver lyfta. Och han säger ju då att när utökas sortimentet i webbshoppen, och det är väl en fråga till Emil och Jörgenstam har ju svarat på den frågan lite grann också. Ja, det var väl allt ifrån BIP just nu då. Ja, det tycker jag var ganska bra. Ska vi svara på den här shoppen först? Ska vi inte svara på det kanske? Jag börjar bara berätta om, eftersom nu har vi ju som sagt delat upp ansvarsområdena i min grupp, så att Micke kommer ha hand om allt tekniskt och jag kommer ha hand om all design och marknadsföring och så vidare. Så att vi kommer jobba väldigt tajt tillsammans, men Micke kommer kolla på de tekniska problemen vi har med webbshoppen. Han är extremt kunnig när det gäller webb och kodning och så vidare. Så att äntligen så känner jag att vi har någon som kan ta tag i den här delen. Mm. Ja, det var tillskott. Han är tillskott. Verkligen. Ja, och sen vad det gäller att utöka sortimentet. Ja, jag tycker nog att idag har vi mössa i knappar och t-shirts. Och så länge vi inte har en webbshop som fungerar, så tycker jag att det är ganska lagom att ha just det. För vi får inte, det är ju inte bra om vi får ett kaos på något sätt och vis. Tvärtom, vi ska ju ha kontroll över allting. Eller hur, Bosse? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Det låter som en bra idé.
Men jag har inte en fråga. Vi pratade ju om att samla, liksom skapa några paket med foldrar, någon t-shirt och så vidare som vi skulle lägga in i webbshoppen. Ja, jag tänkte på det. Alltså ett sånt här paket kan ju egentligen vara, det kan bli rätt dyrt också, men samtidigt, alltså jag skulle vilja ha, alltså typ man lägger en megafon, man lägger massor med tröjor, mängder av broschyrer, man lägger knappar och man har riktigt, man tänker efter hur mycket behöver man ha om man ska ut och agera lite grann, va? Men det finns mycket olika grejer man kan lägga in. Det är väl mest det att jag har inte riktigt fattat, jo det gör jag, men jag har inte riktigt fått kläm på vad har folk råd att betala för. Vi tar ju inga direkta sådär, vi tar väl en administrationspeng för att det kostar rätt mycket de där grejerna. Frågan vi skulle kunna ha bara några små paket där, liksom att det ingår knappar, det ingår foldrar. Ett enklare och paket. Klistermärken. Ja. Så att det är väldigt enkelt för folk att beställa. Ja, och kanske alltså, några tröjor då. Ja, Emil? Jag satt ju och räknade baklänges på det och det var ju det som var svårt att få till riktigt om man tog med de här dyrare sakerna som ljudanläggning och så vidare som gjorde att då behövde man komma upp i ganska stora kvantiteter då, klistermärken eller t-shirten till försäljning. Medan gör vi paket där det bara är foldrar, klistermärke, pins och t-shirt så går det ju alla gånger att räkna hem det så att säljer man t-shirtarna så går det plus minus noll i alla fall. Ja, det är rätt fränt faktiskt. Och då ska vi ha så pass många t-shirts så att ja, just det. Allt är lite grann olika storlekar så. Och när de har sålt det då så är det plus minus noll där alltihop. Ja, det är ju kan och den är ju ganska enkel att göra egentligen. Om vi då kan bortse från roll-up skulle man kunna plocka med i det för de var så pass billiga. Men de andra grejerna, där stack det iväg för mycket för att det skulle kunna bli bäring på det. Liksom. Göra paket alltså, det är med andra ord t-shirts. Jag skriver upp det igen där så det blir av. Jag har det på min lista fortfarande. Du har det, då skriver jag. Jag tror vi ska ha lite olika prisklasser. Vi har några väldigt simpla där det bara är foldrar, knappar och klistermärken. Och sen ja, just det. Ja, det kunde vara det simplaste. Det kunde vara det simplaste. Och så nästa storlek det är då med t-shirts där. Så är det. Ja, jag kan ta på mig den för jag har dem kvar, de Excel-mallarna när jag räknar nu baklänges. Skicka det till mig då så kollar jag på det så skickar jag det till Jannica sen och så kollar vi runt med Rita och Bosse och så där. Kör runt lite grann. Ja. Toppen. Då skriver jag Emil fixar det. Ja, då har vi den biten klar där. Då är det klart. Då ska vi se här. Då tänker jag här ett steg till här då. Ska vi ta och släppa in Folkets Röst och Joel en gång snabbt igen här tycker jag. Eller vad säger ni? Det låter väl som en bra idé, va? Ja, så. Ja, men beep då. Ja, du ser. Beep, beep, säger vi då. Ja, precis. Beep, beep. Men en fråga som kommer från Obin här igen då är att kommer det kunna köpas beachflaggor av kommunerna? Ja, av kommunerna? Fråga. Ska de sälja våra beachflaggor? Nej, det är väl mera i kommunuppdelningen, i våra grupper i kommunerna mera, tror jag ska tro han menar. Ja, vem som ska köpa dem menar du, eller vem som betalar dem, eller? Ja, jag får nog be Robin att utveckla frågan som sådan. Ja, inveckla den lite igen. Utveckla det kanske är att en person i kommunen, att de köper in den tillsammans, till exempel. Ja, han får utveckla det. Exakt. Han får så att det, jag tror att det kan vara så. Ja. Jag kan säga att den här gången så är det en enorm fermitet på frågorna. Det är nog värre än mer än någon tidigare. Fermitet. Det är så fermitet, ja. Det är det är ruskigt många som kommer och många säger samma sak också, men det är mycket tjohejar och rop också. Fermitet, ja. Här ska jag komma ihåg nu. Nu ska jag leta upp ord som du inte kan sen. Ska hämnas. Fermitet. Är det någon som vet vad fermitet betyder? Fermitera har jag hört. Nej. Det brukar vara så. Nej, men det är kul när man kommer in där i riksdagen sen. Då ska vi använda det tycker jag. Det är bra fermitet på det här. Så står alla sån fikon där inne. Vad fan menar ni? Vi kan börja prata själva språket. Joja gog. Ja. Ett otterol, jojo elol till exempel. Jaha, du har sådana talanger också. Det visste jag inte. Det kan vara användbart, eller hur? Ja, det
Jag kan göra så här med ett finger. Hör du, medan du säger sjörövarspråket kan jag visa mitt lillfinger, ser ni det här? Försök att göra det med raka fingrar. Så. Ja. Det kan jag göra, så kan du snacka sjörövarspråk. Då blir vi trovärdiga. Du kan inte det. Du ser det, Emil. Det går inte. Den ska ner hela vägen här. Jag kan ju börja. Nej, kolla. Din hand, den där handen, det där ser ju konstigt ut. Gör det en gång till, Jannica. Det där ser konstigt ut. Du är inte en av oss, tror jag. Vilken planet kommer du ifrån? Det är helt läskigt. Tänker man vakna med sån där i ansiktet, va? Då tänker man, nu river hon ut ögonen med. Uff, nej, hemska tanke. Det blir någon Star Trek det där. Ja, det börjar likna det. Ja, men ja, just det. Till er som undrar varför vi har så pass kul som vi har, det är för att jag personligen tycker det är skitkul. Jannica verkar tycka det är kul. Och ja, Emil, han ler. Och Bosse tycker inte det är så roligt just nu, tror jag. Nej, han sitter där och jag sitter och har mute-knappen på till och från här, för att det, de tränar självförsvar här, grabbarna. De är små vikingar i träning här, så att jag uppmanar inte det. Men när man bor i hooden, du vet, då måste man kunna försvara sig även på den åldern. Och Rita, hon sitter där och tänker, ja, ni snackar nu, men det är jag som tar över snart. Ser man ju, hon sitter där. Ja, hon sitter där. Är det en fläta du har på sidan eller är det trassel på sladden bara? Nej, det är nog... Är det säkerhetsbälte? Nej, men är det säkerhetsbälte på ena sidan? Något. Är det håret som du har så långt? Ja. Gud vad häftigt. Det är det kort. Gud vad häftigt. Vi pip igen här. Jaha. Kör då. Robin har ju utvecklat sin fråga nu då. Och ja, han säger så här att... Frågan, det kunde köpas vid, frågan avsåg alltså fikavärdar och lokalgrupperna om det kommer kunna köpa in beachflaggor. Det var vad han menade. Så det är förtydligat sin fråga. Nej, just de kommer inte få köpa några. Nej. Alla andra kommer kunna göra det. Fan vad taskigt. Självklart kommer alla få köpa det som vill köpa sådana här beachflaggor. Tycker jag i alla fall. Vad säger ni? Det skulle vara schysst då alla. Kan absolut. Absolut. Vi måste ta fram några först. Vi måste ta fram några först, ja. Nepor och banderoller på alla broar också. Där har vi hon som tar fram de där beachflaggorna. Eller hur, Jannica? Ska vi bestämma det nu? Att vi tar fram åtminstone... Vad ska vi ta fram? 4 stycken, va? Börja med det för att se vad 5 är bättre. Det är snyggt. Den där färgen på det där, Bosse, skulle jag inte dricka. Vad tänker du, 5 olika designer eller tänker du att vi köper in 5 stycken? Jag köper in 5 stycken röda, knallröda saker som det står bara vi är bäst på. Tycker jag. På något sätt, eller? Ja, för min del hade jag ju gärna kört på den när Bosse hade den, för den var riktigt bra. Och då, nu pratar vi gåtor igen, för ingen här... Bosse, han bara krökar på allt vad han kan här. Jag vet inte vad han håller på med. Jag måste vanligt. Kunna gå ikväll, för jag ska jobba natt. Jag tänkte på den Bosse hade på bokmässan. Mm-hmm. För när man såg filmer inne från bokmässan så såg du bara en stor röd pelare. Så att, den är riktigt bra. Fast det är en roll-up, det är ingen beachflagga. Ja. Nej, fast men den går jag i beachflags-variant, tänker jag. Det tycker jag med, samma som den röda. Ja. Absolut. Tänk om någon förväxlar oss nu med Mao Zedong. Nej, men allvarligt talat. Och kollar man på Rita där nere, det är lite Mao Zedong över den ändå. Det är så skönt för du sitter där under telefonnumret och bara njuter av liksom där. Mm, någon måste göra det. Vad heter det? Nej, men det röda tycker jag, det var ju det du, Jannica, kom. Jannica, har du din syra där nu? Jannica. Jannica, det var ju du som övertalade mig och alla andra här att köra rött. Alltså, jag var helt emot det först. Jag bara, du kan inte göra det. Inte blått och inte rött. Snälla. Och så blev det rött och det blev bara bäst i världen. Men det blev ganska uppenbart då när Jannica la ut. Jag har aldrig tänkt på det sättet. Men när Jannica satt ut den här kartan med olika företags. Mm-hmm. Då blev det blev oerhört tydligt. Varför har de använder de vissa färger? Ja, mina idoler då, Coca-Cola, där, de har ju rött bland annat. Ja. Det är många som har lyckats med det röda, kan man ju säga. Ja, men det är det. Väldigt, väldigt många stora bolag har rött. Ja. Många politiker har ju röd slips också. Ja, det kanske är så. Symboliserar makt. Är det så? Ja, det är makt. Maktslipsen. Jag som har en röd frack. Löfven försökte med röd slips, men det gick inget bra fan. Nej, det var väl för att han egentligen hängde i den blå rätt mycket.
Sen är väl inte vårt röda det politiskt röda, utan det röda som är hjärtat röda. Ja. Mm. Så jag har sett mer än att dra kopplingar till några politiska partier eller till något annat. Nu har vi roadrunning på gång här. Nu har vi roadrunning. Ja. Förlåt Emil att jag råkar säga. Jag hörde inte att du sa någonting. Där. Säg färdigt meningen. Jag avbröt dig där. Jo. Tänk inte på mig. Det känns inte. Om du inte säger det, då ska du inte få smaka på min lakritspipa som ligger här. Det här är enda som är kvar. Men hörni, vi måste ju snacka lakritspipa innan roadrunner kommer in. Vad sparar man? Vad är det sista man äter på en lakritspipa? Toppen. Eller vad heter det? Det röda där framme. Jag är ju från Helsingborg uppväxt på Danmarksfärjan. Och det där var ju en av de bästa sakerna man kunde komma över. Ser ni? Du ser den, de små kulorna som ligger där. Precis. Socker, det är bland det bästa du kan äta, socker. Det är, jag har hört att de går ut och säger att man ska göra massor med konstiga saker idag. Så det kommer säkert en grej sen snart, en reklamgrej. Där Jannike kanske får 1 miljon för att hon går ut och säger det. Ni ska äta socker allihopa. Ja, men det är inte det marknadsförare. Nu är vi lite självkritiska här. Är det inte många marknadsförare idag nu för tiden som säger saker för att de får 1 miljon för att säga det? Vad säger du, Jannike? Ja, det är influencers. De kör ju med det där. Så det är dags att börja kolla över ditt konto nu och se om du har fått någon skum inbetalning. Jannike, ja. Nej, det är du. Det är du som gör produktplacering nu med de här piperna. Så det är dina konto vi behöver se över. Ja, det är ju en produktplacering, inte här. Vänta, jag måste ju faktiskt få se om vi kan rycka in en spänn här. Det är något danskt företag, va? Pipers. Pipers, Skippers, Pipers... ja. Sockerblandning här står det på den här. Så att om ni som gör de här lakritspiporna kan skicka mig en kartong med sådana, så ska jag lova att jag ska promota dem sen. Och ni som tar det på allvar det jag sa nu, ni kan ju faktiskt, tycker jag, byta humor, för det är bara på skoj. Äckel och linjen säljer om de där piporna i mängder. Torra sådana, stenhårda. Nej, du, det är en jävla åtgång på i taxi. Men lyssna nu. Du har aldrig varit med om något liknande i pipbranschen förut. Kolla här. Förstår du hur mjuk den här är? Ser ut som en snigel. Satsa på båda. Nej, man ska inte äta sånt där egentligen. Men vad gör man? Man är ju bara människa. Finns det någon mer fråga från folket där nere? Så vi kan... Jajamensan. Det är en lite längre variant här. Det är från Sonja Karin Elvidsdotter. Först säger hon en god fortsättning till alla. Och sen säger hon så här: tycker att frågorna behöver utvecklas en del. Finns de som varken går att säga ja eller nej så där rakt på? Och det finns enligt min mening en del människofientliga frågor som pekar ut vissa grupper. Tänker inte att det är utveckling, hellre bakveckling. Och samma tugg om och om igen, till exempel vad gäller flyktingar. Ser gärna att frågorna förtydligas och eventuellt föregås av någon typ av debatt. Jag hinner i alla fall inte själv sätta mig in i alla detaljer, och då avstår jag att rösta. Sen undrar jag varför jag är överst ibland och ibland nej överst. Det styrs väl av hur många som röster alternativet fått. Men kan man inte låsa alternativen och sen ser man hur många röster alternativen fått först när man har röstat? Det här är väl lite Micke Jörgenstam-frågor egentligen, vad jag kan uppleva det som. Jag kan nog tänka mig att det är en fantastisk... Nu har jag ju pratat så mycket hela tiden, det gör jag ju alltid. Men det här är en sån ren och förbejerstam-fråga kan jag säga på en gång. Nummer ett, det finns... Ja, det säger jag. Det finns knappt några omröstningar om flyktingar. Jag tror det finns 1 eller 2 av 200. Och det tycker jag väl att de kan få 2 röster på det i alla fall, eller 2 omröstningar. Och sen det här med att de hamnar högst upp, det är precis som du säger. Det är den ledande då som läggs överst, va? Så att ibland är det nej och ibland är det ja. Och det är inget vi styr, det är Facebook. Ja, och vad säger man mer? Att de ska ha genomtänkta frågorna, ja, det är väl ganska självklart. Nu är det så att vi har inte haft någon genomtänkt grupp. För Ulf Bejerstrand är inte så genomtänkt i alla lägen faktiskt. Det kan man tro, men det är inte så. Jag dricker ju Coca-Cola till exempel. Som Bosse levererade med. Båda två sa samtidigt som Bosse levererade. Nej, men... ja, det är faktiskt... Huvudsponsor för mig en gång i tiden var just Coca-Cola faktiskt, med luftgitarr SM. Den är kul. Så mycket cola som jag har druckit i mitt liv kan jag säga. Det är inte många som
För gratis är gott. Det är därför du är så söt då, med andra ord. Nej, det är därför jag inte har några tänder idag. Ja, jag går också med en protein. Det hände någonting med Bosse, jag vill inte bara titta åt sidan. Ja, men det kommer ju bli lite skillnad sen nu när, som sagt, när Micke kommer skapa genomtänkta frågor. Vi har en hel grupp som kommer arbeta med detta. Mm. Och sen kommer ju de flesta frågorna ligga i röst, vad sa jag kallar det för, röstprocessor, röstgenerator. Ja, just det. Så att vi kommer ju marknadsföra alla frågor därifrån. Ja, och vi kommer gå igenom frågorna på ett fantastiskt bra sätt. Så det, den här damen kan du hälsa då att... Micke Jörgen. Det är du som hälsar nu när du säger det. Ja, det är det faktiskt. Jag kom på det sen. Han, Mike Jörgenstam, han skriver här då, han som var med i bild alldeles nyss, han skriver så här: objektiva, opartiska och sakliga. Det låter ju som bra. Ja, men det var ju samma sak jag skulle lyfta fram precis. Glöm vad jag sa nu. Gör det du istället nu. Du har ju bättre röst än jag. Jörgenstam, han säger att alla frågor ska vara objektiva, opartiska och sakliga. Nu har vi repeterat det också. Men det sa ju alldeles nyss, ju. Ja, fan vad du tjatade. Gick du på det? Ska vi se här. Här står det, ja just det, här står det. Bosses blåsa måste vara gigantisk. Jag vet inte. Är det någonting vi ska ta upp här på mötet riktigt? Jag vet inte. Ska du svara på det, Bosse? Jag har svarat det. Har du en gigantisk blåsa? Hela jag är gigantisk. Ja, det är jävligt bra faktiskt. Jag har alltid funderat på ibland, alltså det här känns hårt, det här ska vi inte lägga som en omröstning. Men jag har ju träffat människor som är stora och större än Bosse är faktiskt. För att jag har ju en min systers son som heter Daniel. Daniel Bejerstrand faktiskt, fantastisk kille. Han är ju säkert 2,15 någonting. Det är så coolt när man liksom träffar honom, han är liksom då typ, han är ju ung va, han är inte så gammal. Han är ju en ungdom. Och så kommer jag då som 67, så man gör så här. Så, jag träffat, man, jag får man krama uppåt så här, och det är så sjuk känsla att krama uppåt. Ja. Jag träffade Haftor en gång, han den här islänningen, han var ganska stor kan jag säga. Då var man som en flugskit bredvid, kan jag säga. Det är så? Ja, jag vet inte, han är typ 2,15. Ja, han var med Game of Thrones, den här stora bjässen. Ja, ja. Fan, det där ser ut som ett urinprov, jag kan inte då föra som det. Ja, ja. Det är gott. Jag kör lite sensoriktätt här. Gigantiskt urinprov. Och ni som tycker att det är fjantigt det här, det är så att det här är ju bara ett öppet möte. Så det kan bli ännu fjantigare än så här. Men jag tycker vi fjantar på ungefär som man gör. Alla människor gör, eller hur? Gör inte det? Det gör man bara, eller hur? Ja. Frågan är, blir vi ännu fjantigare när vi blir ensamma en stund sen kanske? Blir vi det? Jag tror inte det. Nej, vi blir mänskligare, helt klart. Nu fattar jag ingenting. Blir vi mänskligare om vi stänger av här nu? Nej. Du brukar stänga av mig när jag snackar för mycket, men det är en annan historia. Mm. Hörru, här kommer en fråga som du kan läsa från Torbjörn Belsås. Jag ser inte vad det står där nämligen, för jag har inga glasögon. Ja, han säger så här. När börjar ni jobba med att röstsedlarna kommer ut i alla kommuner? Det tar längre tid än man tror, säger Torbjörn. Bosse vet, tror jag. Mm. Vad sa nu? Röstsedlarna, sa han det? Ja, nu ska vi börja ta ut dem. Ja, när börjar ni jobba med att röstsedlarna kommer ut i alla kommuner? Det tar längre tid än man tror. Ja, alltså de ska ju vara beställda senast den 8 april, så efter det någon gång så senast kommer vi försöka få ut dem. Men är det vi som tar ut dem, eller är det inte någonting staten ser till så att de kommer till de olika kontoren? Nej, det är vi som är ansvariga för det. Det är vi som är ansvariga för det, för att de ska stå i alla facken. Vi är inte med i riksdagen, så att... Är det bara riksdagens gubbar som har den här förmånen att få ut dem, med andra ord? Ja, jag får inte stå på Valmyndighetens hemsida. Förlåt, Bosse. Micke Jörgenstam kommer till ett svar här och säger att valnämnden ska hantera det mesta i nuläget. Vi kommer behöva hjälp från medlemmar att titta efter så att det finns. Ja, men kommer valnämnden att ta ut dem, med andra ord? Skickar de ut även våra? Eller är det som Bosse säger, att de skickar bara ut riksdagens? Jag kan kolla upp det. Du kollar Bosse upp. Jag tror att det är en ekonomisk fråga. Om man nu inte har något sånt här partistöd som det heter, så är det väl så att man får betala in till valnämnden, så distribuerar de ut eller trycker upp också de här valsedlarna. Ja, det är vad jag har fått med till livs. Bosse kör kollen på det.
Han sa det i alla fall alldeles nyss. För runt 1050 kronor eller vad fan det var, så får vi 10 000 namnvalssedlar. Så att om man donerar 1050 kronor så räcker det till 10 000 färdiga i färgtryck. Och är det så att man vill av någon anledning rösta på oss i kommunala valen, så är det bara att man tar en blank valsedel och skriver knapptryckarna på den. För vi kommer ju bara ha valsedlar för riksdagen. Ja. Som jag förstått det. Ja. I år. Ja. Mm. Kanske blir annat 2026. Ja, då ska vi ha egen majoritet. Ja, ja, det röstar vi på. Rita sitter ju där med 80% redan. Fast det var ju 2022, eller hur Rita? Ja. Ja, vad ska vi få 2000? Har vi 98%. Du är för skön alltså. Vilken optimist. Ja, men jag tror faktiskt att det som vi sa innan då, men det var ju ett tag sedan alldeles nyss då, det är att om vi bara kommer över 4% i gallupparna, så tror jag att folk kommer säga, nej men det där vågar jag rösta på. Faktiskt. Det är en som säger att man inte ska kasta bort riksdagsrösten i chatten. Mm. Vem säger det? Vet du var han bor någonstans? Vi åker dit ikväll. Är det en hon? Jaha, då blir det sämre. Monica Eriksson är det som röstar gärna in knapptryckarna i kommun. Kasta inte bort riksdagsrösten, säger hon. Hon är positiv. Henne ska vi muta på något sätt. Nej, men alltså, så där kan man ju inte tänka. Så får man inte tänka verkligen. Vi är inte ett av alla partier. Nej. Vi vill något helt annat. Och nu tycker jag någonstans att SD och allihopa de här gubbarna, oavsett vilket parti det är, de har ju visat väldigt väl de senaste månaderna vad det är för några. Så att, ja, det tycker jag nog att det hon säger där, det tycker jag är jättesynd att hon säger. För sin egen skull, alltså inte för min skull, men för hennes egna skull. Alltså. Tänk ett varv till. Hälsa henne det. Tänk ett varv till. Och nu har du har ju hälsat det. Nej, det har inte alls gjort. Det var en tanke... Sa jag det högt? Sa jag det högt? Jag bara tänkte så. Oj, oj, oj. Jag får skärpa mig lite grann här. Det är den här som sa. Jag ligger och tittar på den här. Eller ligger. Jag ligger inte alls här. Jag sitter här och tittar på den här lilla slut. Nu är den bara halv, ser du det? Den här lakritspipan. Det är bara... Och jag kan inte stoppa in den i munnen. För det låter nämligen så mycket i den här micken då. Hur gör man då? Man låter er prata nu. Sätt igång och säg någon mer fråga för de svarar på den. Så sätter jag mute på mig. Så tuggar jag in med den här. Det här... Ja, Monica Eriksson är aktiv här. Hon säger, tänk på att det krävs minst 300 000 röster för att nå spärren i riksdagen. Fel. Rolf har svarat där också. De partier som har haft 1% de sista två valen, de får valmyndigheten, de lägger valmyndigheten ut till utläggen i valstugan. Okej. Okay, vi har inte varit med i ett val än, så att okej, okay, då vet vi. Men vi kan kolla lite mer på valmyndighetens hemsida också. Ja. Är det inte 260 000 man behöver ha för att komma in på 4%? Jag tror det är det, ungefär. Jo, något sånt. Något där måste det vara. Det är ju inte så många. Vem är oss? Vi är 5 stycken och så är du, Joel, är 6 stycken. Ja. Då är vi på väg. Springande från år. Det är ungefär så många i Dalarna, så det fixar ju Marie själv för fan. Så här, om hälften av alla som är med i bränsleupproret skulle rösta på knapptryckarna Folkets röst. Om hälften av dem skulle förstå att hej, vi kan bestämma själva om det här lite grann med bränslet. Alltså hälften av dem bara. Det är 500 000 människor där borta. Om alla fattigpensionärer, alla pensionärer i stort sett säger nu får du fan vara nog, då är vi hemma. Om utlandssvenskarna säger nu får du fan vara nog, då är vi hemma. Alla icke-rösterna. Alla icke-rösterna. Ja, men när det gäller utlandssvenskan så måste jag verkligen lyfta den frågan. Det finns stora önskemål ifrån flera länder, inte minst USA som är hyggligt stort med många svenskar. Där har vi ju Karin Åsa Källebo i Florida som propagerar allt hon orkar för knapptryckeri. Sen har vi ju ett gäng i Filippinerna där det är många, och sen har vi i Thailand en bunt svenskar som tillsammans utgör en gigantisk grupp och alla får rösta i riksdagen. Så de är viktiga allihopa. En liten tanke där. En liten tanke där med utlandssvenskarna. Det är en grej som Jannica kan göra. Hör du, sa rätt nu. Jannica kan göra. Och det är det att vi skulle sätta upp IBAN och BIC på hemsidan. Så de, ja, men det var ju någonting. Någonting med det. Ja, jag måste kolla det, för det var någonting om säkerhet att man inte skulle lägga ut det, IBAN och BIC. Ja, det var någonting.
Nu kommer det komma en kommentar. Jag tror att det kan vara Micke som... Det kommer komma en kommentar om 3,7 sekunder här från Micke. Ja, jag tror att det var Micke som sa någonting om det. Säkerhetsgrej. Här står det. Direkt, jag sa ju det. Han är direkt va. PNG eller oftast EPS. Jaha, han pratar om andra filer. Ja, men det är någonting annat. Nej, jag fångade upp Mickes svar på det förut. Han säger det att IBAN är inte godkänt när det gäller penningtvättsaffärer. Men ja, jag tycker nog... IBAN-BIK är utlandstransaktioner, ja, det vet vi. Det är det bästa. Här på Åland så är det bara IBAN-BIK som gäller när man betalar räkningen, kan jag säga. Och sen är det regler i penningtvättslagen, säger Micke här också. Ja. Men jag tänker så här, att det är bättre att be om ursäkt än om tillstånd i vissa fall. Och IBAN-BIK, det är ju så, för att vi måste ju kunna göra våra... Om vi vill betala som är på i utlandet, så måste det finnas former för det, ja, utöver kreditkort. Jag tror IBAN och BIK är alldeles utmärkt att lägga ut faktiskt. Men vi kollar det. Och gör det om det går bra, och gör inte det. Det är klart att det går bra varenda faktura man får från företaget. Så är ju IBAN och BIK med. Det kan ju inte vara så att det är penningtvätt. Man vet ju inte. Det är sinnessjuka banker idag. Så att det kan vara sinnessjuka beslut och förordningar. Så att, självklart kan det vara konstigt. Självklart. Ja, vad säger man då då? Någon mer som är bra som någon som har... Här står det. Det är ju så här. Börje Eriksson, han skriver samma tugg om och om igen. Sen skriver han, det är nästan som ett helt kapitel i en bok, och då blir det väldigt svårt att återge, kan jag säga. Och det är bättre med lite kortare inlägg. Det där blir lite svårt att tugga i sig. Jag förstår inte vad han menar riktigt där. Nej, men det blir ju ungefär som när du pratar oavbrutet, fast det är skrivet oavbrutet här. Hör du? Jag har en mjukknapp här på dig. Hur är det? Och där försvann han från sändningen. Nej, jag skojar bara. Jag läser också det här. Jag får inte riktigt ihop vad han menar där. Det är intressant, för det är många ord. Men, Det är ju vaccinationstugget och läkare hit och dit. Men det där känner det pratar jag, inte det är en om sakfråga. Nu. Det är en sakfråga, och... vi som individer, vad vi tycker där, det är ju irrelevant. Det är ju mera frågan om att, Men vem är, för det första, vaccintugget känner inte jag igen just i den här sändningen vi gör nu. Och vi har ju bara personliga åsikter om allt det här. Alla har sin åsikt, va? Igår pratade jag med en gubbe som tyckte det var ett kanon med vacciner och allt det där. Och det är ju en åsikt, det är hans åsikt, det är lugnt. Men som knapptryckare, jag menar... Det är klart vi har egna åsikter, men det är ju inte dem vi slåss för. Vi slåss ju för en sak, för att vi slåss ju för att han Börje Eriksson ska få gå in och rösta själv. Så att hans röst blir värd någonting. Det måste du börja, det måste du förstå. Och sen tycker jag inte att det är det där med, vad ska man säga? Jag gillar ju konstruktiv kritik, det är det bästa jag vet. Jag kan bli lite ledsen på kritik som inte är konstruktiv, utan man hugger lite grann. Och det är sådana här ord som tugg och sånt där. Jag har svårt för det, för då blir det liksom, det är ungefär som jag skulle svara dig i början nu, att vilket jävla tjafs du håller på med. Vi behöver inte ta till de vokabulären, tycker jag, utan jag tycker peppa varandra, och jag peppar ju dig nu. Gå in och rösta på knapptryckarna sen, för då röstar du på dig själva. Det är ganska enkelt. Så att, vad säger man? Det är ungefär vad jag har att svara på den frågan. Faktiskt. Ja. Oj, där small. Ja. Men där uppe hade vi väl ett telefonnummer också? Ja, Börje kan ju ringa in till exempel. Börje Eriksson, du är välkommen att ringa in. Fast just nu kan du inte ringa. Men så fort Joel sen kopplar ner sig lite grann, så kan man ringa det telefonnumret. Så är det. Ja. Mm. Det är jourhavande knapptryckare, helt enkelt. Så är det. Nej, men vi är ju här för att svara på frågor och förmedla vad vi har gjort, om man säger så. Det är egentligen bara ett öppet... Första frågan är ute nu, enligt Micke. Vad säger du? Ja. Coolt. Bosse säger att första frågan är ute enligt Micke nu på webben. Oh, nu måste vi kolla. I så fall, då ska jag hämta champagne här. Vänta, nu har jag ingen champagne, för jag tycker det är så jävla äckligt, men... Du drack upp den för 9 år. Här knapptrycken rakt in där. Helt galet om det ligger ute nu. Jo, det ligger där.
Gör den det? Det är 6 frågor, ser jag. Nu ska vi se. Där har vi någonting där, ja. 6, hur många procent tror du jättar inom socialmedia? Jaha, det, ja, just det. Man får läsa hela där. Hur många tror du jättar? Jag tänkte, ja, då jättar. Vad gör vi? Jättar vi? Men det stämmer ju där. Det är ju en bra fråga. Och underbart. Fråga 6 där var ju ganska lätt att svara på i alla fall. Fråga 6, har vi verkligen samma? Jag har bara 2 frågor nämligen här. Vad sjukt, får vi upp olika frågor allihopa? Jag får den här Opinionsinstitut och Socialdemokraterna står längst upp på min. Ja, min står det, Watch Now står det stort. Fox News, någonting de har lagt ut. Valpåverkan från sociala medier, det är ju en gammal... Kan det ligga, hör Jannica, kan det ligga kvar i min cash-grej, tror du? Jag testar nu att lägga in en annan länk här. Se. Där, nu fick jag upp. Ja, nu fick jag upp den. Man refreshar webbläsaren så ser man alltihopa. Ja, nu fick jag upp den. Vad glad jag blev. Enligt Ipsos mätning har S ökat med 3,5%. Det kan jag ju inte tro. Alltså. Det där är fix. Ska vi se. Tycker du att S behandlar skattebetalarnas pengar ansvarsfullt? Ja, jag tycker faktiskt det. De här 180 miljarderna som de ska ge bort. Jag tycker det är ganska coolt faktiskt. De var 50 personer som röstade på det. Så det är ganska bra demokratiska former. Ja, knapptryckarna, de har ökat med 100% vad jag vet. Ja, det står. Ja, det har vi faktiskt gjort. Tusentals procent, ja, om man jämför med första nu bara var en. Då är vi ju 1000 miljoner % upp där. Ska vi se här. Nu står inte knapptryckarna står med här. Vilket parti skulle du rösta på om du var vald idag? Ja, vi har redan 15-16 någonting. Ja, tur att ni inte ser vad jag fyller i, för jag tryckte på Kristdemokraterna faktiskt. Eller hur? FI. Ja, jag tycker hon har en snygg kjol på sig. Vem är det som tyckte det också? Det var inte min katt. Det var min katt. Var det Jannikas katt? Jag blev förbannad. Ja, det var. Ja. Nej, men det här måste jag ju fylla i ganska blicksnabbt det här. Katten börjar protestera. Det roliga grejen här. Tycker du att S behandlar skattebetalarnas pengar ansvarsfullt? Nej, har alla röster än så länge. Det är ju vuxenmobbing lite grann. Det tycker jag är lite tarvligt. Hon gör ju vad hon kan i alla fall, den här tjejen där. Fast nu är det inte hon längre. Nu är han Damberg som blev över natten. Det tycker jag är spännande det också. Det är många grejer här som är bra. Det här var en bra fråga. Jag gillar den här första frågan faktiskt. Det var cool. Så nu ska sen när man har röstat också så kan man gå in i den här selektera röstare, får man säga också. Hur gör man då? Berätta. Ja, det finns längst upp där det står i menyn. Så det är rösta, selektera, rösta, sök om röstning. Och det kan man inte göra förrän man har röstat då, eller? Jo, det tror jag. Jo, det kan man. Okay. Då kan man ju... Så kan man kunna... Det får man nästan... Man får nästan försöka att... Ska vi se här. Där har vi en del gamla... Ja, just det. Ni som går in sen och kollar på det står sök omröstning. Tänk nu på att de här omröstningarna som ligger där nu, det är sådana som vi har gjort förut för att testa systemet. Så de är inte riktigt fräscha, om man säger så. För att vissa omröstningar måste man göra lite speciella, lite konstiga ibland, för att se hur folk reagerar på det, va? Så egentligen ska ni bara kolla på omröstningar som kommer nya nu från och med idag. Och inte räkna in dem som omröstningar. Ni kan bara gå in och kolla lite grann och skoja lite grann. Men de är mest för att säkra systemet, kan man säga. Eller hur? Ska vi se. Ja. Men jag tänkte att Micke kan ju någon gång på något möte gå igenom lite grann hur det här systemet fungerar. Yes. Ska vi se här. Ja. Pip, pip säger jag då. Ja. Ja, och då är det Erik Everman han frågar. När kan jag ringa in, säger han då. Ja. Du får väl upprepa det svaret, Duffe. Ska vi se här. Står det Uffe lägger ut om det då han tar svaren. Det är nog han, det skriver nog Mikael som ett svar på någon annans. Ja. Carina Persson har svarat också på det där i chatten. Fråga Ulf Wejerstrand. Ja, just det. Så det. Vi kan väl göra så att vi kan väl låta någon ringa in utifrån. Det är väl intressant, va? Vad säger ni om det? Ska vi låta någon göra det? Vad säger du om det, hörru, Joel, om du ska ta kaffepaus nu?
Ja, men perfekt. Jag kan gå och fylla på min kopp här. Ja, jag gillar ju dig hårt. Alltså. Så att om du tar och dricker kaffe för mig med, för jag har ju aldrig lärt mig att dricka det där rävgiftet, men drick för mig med och för oss andra, så ringer du in om en stund igen, så tar vi någon. Ska vi ta någon ifrån folket för att få höra en folks röst direkt där? Ja, Erik vill du. Ja, men absolut. Ja. Kram så underbart. Länge så säger det. Ja, vi tar som en stund igen. Kram, kram. Jajamän, ja. Nu ska vi se här. Nu kan Erik ringa in här. Erik Everman. Du har företräde här, va? Eller hur? Vad säger du, Jannica? Är inte Erik Everman? Var det han som tyckte något där uppe? Var det samma? Nej, det var inte han. Var började han, va? Men Erik Everman kan ringa nu, det telefonnummer som står där. Jag kan blinka lite grann med det där, så ser folk att det står där. Det är ju inte helt fel. Det är lite det här ljusshow över hela. Ja, och det ligger 5 skivor i potten. Frågan är alltså, vad gör vi när vi kommer in i riksdagen? Jaha, det känns som att folket där ute vet precis att vi är väldigt informativa, så de har inga frågor just nu. Men de har väldigt många frågor i chatten här. Är inte det här väldigt svenskt också egentligen? Jag vet inte själv om jag skulle våga ringa in egentligen om det var direkt sändning någonstans. Jag blir alldeles nervös. Nu ringer någon här. Oj, oj, oj. Kolla läget. Välkommen till Skandiabanken. Ja, tjena. Mitt namn är Erik Everman. Ja, men hejsan. Det var ju dig vi sa att du skulle kunna ringa in. Det är ju vilken timing. Ja. Sammanträffande kan man säga. Absolut. Ja. Du, jag ringer från Skåne. Ja. Och jag har ställt en fråga. Jaha, försvann du nu eller? Det där var ju väldigt märkligt måste jag säga. Han försvann där, ja. Det kändes lite grann som... Ja... Jag ringer honom igen då. Annars kanske han tror jag vill ha på för honom. Du har kommit till 073708. Det var när jag ringde. Jag tror hans mobil dog faktiskt. Ja. Eller så är det någon annan. Det här ringer en annan då. Det här är en annan kille tror jag. Ja, du har kommit till knapptryckarna. Ja. Jaha. Börje heter jag. Hej. Är det Börje? Ja. Är det Börje som hade den långa, långa, fina sägningen där uppe? Ja, den kommentar. Ja, ja, ja. Nu, då tar vi och kör Börje. Vad har du för tankar? Ja, jag vet. Vänta, jag måste ta bort lurjäveln. Nu hör jag det. Lurjäveln. Ja, vem pratar jag med nu då? Ja, det är han den här surgubben och förbejerstrand är det som du pratar med nu. Är det du? Ja, det är jag. Ljudet kommer ojämnt, så jag visste inte vem fan jag pratade med. Nej, jag vet. Med läpprörelserna. Ja, nu är det jag. Nu pratar jag med hela munnen. Ja. Mm. Jag ställer upp ljudet lite. Ja, ja. Men säg, gammal, vet du. Är du gammal? Det låter som du är yngre än mig, ska jag säga. Men det gör inte. Ja, 25 är man ju jämt i stort sett. Ja, inte i spegeln på kvällen. Nej, fast kroppen säger något annat. Absolut. Ja, ja. Ja, ja. Nej, men vadå? Jag tuggar ju inte på er. Ja, vad bra att du inte gör det. Det gillar jag. Ja, du skrev faktiskt att du svarade på någon annan. Ja, precis. Ja, jag läste det. Jag blev lite förbannad. Liksom. Ja, ja. Jag tänkte be om förlåt, men jag gör ju aldrig det, vet du. Förlåt. Jag bara skojar med det. Men, förlåter mig aldrig, nej. Okay. Jag bara skojar. Men vad menar du där? Berätta, för du skrev så mycket. Och det är intressant när det står mycket, men jag är lite korkad, så jag kan inte läsa så mycket text på en gång. Berätta istället. Vad tycker du? Ja, men det blir ju aldrig de här offentliga debatterna, objektiva debatterna i media och radio och tv, utan det blir det här likriktade, ensidiga debatterna. Det får ju aldrig komma inifrån de som har stor erfarenhet av vaccinets till exempel, dåliga inverkan på kroppen. Det kan ju vara för att vi är utsatta för en propagandamaskin. Ja, jo, alltså det vet jag att jag vet att det är högre och längre upp, alltså det är starka krafter som ligger bakom det där. Fast jag vet inte hur stark jag kollar Magdalena Andersson, hon ser inte så stark ut. Nej, men kanske de som är bakom henne som är starka. Andra sidan oceanen där, de herrarna där. Alltså de grabbarna. De är outsinligt med pengar. Ja, de har ju det. Och makt.
Ja. Jag skulle tänkte köpa en segelbåt förra sommaren och den kostade 15 000, hette Pop 16. Det är en riktigt liten skitbåt. Och så tänkte man på han Bezos båt, 4,5 miljard. Tänkte jag, man skulle jämföra dem egentligen. Så undrar man om, ja, det är så där. Vi har lite olika förutsättningar. Det är märkligt egentligen hela den där förutsättningsbiten liksom. Men och om man tänker på det, vilka förutsättningar vi har. Vad tror du om det, hörru? Vi har ju hela nätet nu. Det hade ju inte Ny Demokrati och många andra såna här nya förr i tiden. Så fick de kämpa utan nätet. Vad tror du förutsättningarna är nu för oss? Tror du vi kommer in? Ja, men det får man ju hoppas. För det är det enda jag tror på nu alltså. Det finns inget annat. Jag tycker det är bara skit med allting. Det är så skönt. Jag har sågar... hört med så jävla mycket debatt under åren och så. Mm. Och det här media, hur deras vinklingar och det. Mm. Så man blir så förbannad. Det är därför. Mm. Nu ska jag göra en historisk grej. Jag ska be om förlåt. Jag sa ju det här med tugg till dig. Du är ju fantastiskt trevlig kille. Det är ju sant det du säger. Du har ju full koll. Ja, okej. Okay, tack, vad kul. Mm. För att jag tänkte, fan, vad snitt det blev då. Så jag tänkte, nej, då skiter jag i det här också, tänkte jag. Mm. Ja, nej, det, nej, men jag gjorde det ett tag innan jag fick kontakt här nu då. Det är många som har tappat totalt innan det här kom till då. Som verkligen, ja, inklusive jag själv alltså. Jag hade ingen aning vad jag skulle rösta på. Och jag vet inte fan om jag skulle rösta. Jag funderar på nästan gå in i vallokalen och säga dra åt helvetet. Men det kan man inte göra heller. Det är synd om någon som står där, inte deras fel. Nej. Ja. Man kan inte lita av någon på någonting längre. Nästan inte man litar på sig själv längre. Nej, fast jag litar nog på... Nej, men alltså det här är väl det direkt demokratin. Det låter bra. Jävligt bra. Nej, jag tror också. Och här tutar helt plötsligt så är det världens kö här. Nu ska vi ta en minut. Ska vi ta en till nu då? Ska vi göra det? Vad säger du, Börje? Ja. Är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Det finns så mycket att prata om, men det får man ta en annan gång. Ja. Men du kan vara med på, jag kommer ha såna här sändningar där man bara pratar. Du får läsa det här, jag skriver lite och tänka efter vad jag skriver så kanske du förstår vad jag menar. Jag menar de här som är för vaccinen, de hjälper ju till vaccintillverkarna. De har ju glädje av de som är propagerar för det här. De fattar ju inte att de även propagerar att det ska producera mer och mer vaccin. Va? Mm. Och mer blir det som får skador ifrån vaccinen. Mm. Liksom jag tror inte de tänker så långt. Ja, det är ju... Det är synd att det har blivit två läger alltså. Ja, säger så också. Verkligen. Det, men det är kanske det som det kanske är det som är meningen också. Ja, kanske det. Ja. Om man kollar kollar man på alla de här klimatet och Black Lives Matter och MeToo och allt det här, va? Så det som det har lämnat efter sig, det är polarisering. Och jag kände att nu kom den yttersta polariseringen när killar flyttar ifrån sina tjejer och barn säger upp bekantskapet med sina föräldrar och allting. Så de har ju lyckats någonstans med det. Allting, Det är lite upp och ner. Och jag tyckte det blev värre när jag trodde det skulle bli bättre när fruntimmen hamnade inom alla möjliga samhällssystem och det. Men jag tycker det har blivit sju resor bättre. Ja. Ursäkta mig, Jannica. Ja. Nu sitter Rita här och googlar fram dig var du bor någonstans. Nej, men det finns bra kvinnor. Det finns bra förståndiga kvinnor, men det är få, mindre av dem än de där, tvärtom. Mm, liksom. Ja. Du ser. Jaha, ja. Men tack som fasen för att du ringde upp. Alltså, det var skönt, för då fick jag chansen. Det var skönt. Skönt för mig, för annars hade jag grubblat på det här som fan. Ja. Och sen onödad energi. Ja, det är dumt. Jag ber om ursäkt igen. Nu har jag gjort det två gånger. Okay. Det är andra gången i mitt liv. Jag tyckte inte det stämde in på dig, vet du. Nej. Jo, att jag blir lite irriterad på dem som kommer med destruktiv kritik. Jo, det blir jag faktiskt. Fast jag brukar inte visa det. Men jag känner det, att vi växer ju allihopa av kritik. Kritik är det bästa som finns. Men när det kommer fram... Det destruktivt det jag tog upp där. Ja. Nej, du har inte läst det. Så. Nej, jag har så dålig syn. Jag ser inte. Ja, men du hörde väl vad jag sa. Det jag sa då var väl inte destruktivt. Nej, jag vet det. Jag såg bara ordet tugg och så gick jag förhandsbeskedare ungefär. Ja, jag ska sluta tjafsa nu. Nej, men jag tycker du var bra. Ja, nu tycker jag det är bra. Jag säger förlåt en tredje gång nu faktiskt. Sorry. Ja, men det behöver du inte göra. Det är okej. Okay. När jag fick svar så här så är det okej. Okay. Du behöver inte...
Men nu behöver vi aldrig mer. Nu behöver vi aldrig mer be om ursäkt igen. Nu har jag gjort det 3 gånger. Kommer aldrig mer be om förlåt igen. Ja, det är kul. Har du tagit in kvot för 2022? Absolut, absolut. Bosse har gjort om ursäkt. Bosse gick ut stort där och bad om ursäkt för någonting. Han tyckte han hade gjort fel. Och nu leder jag Bosse. Jag har sagt förlåt 3 gånger. Mm. Han bet om ursäkt då, eller vad då? Nej, jag vet inte. Det var väl någonting. Nej, men man ska nu kunna... Nu vart det rörigt. Blir du rörd, skulle du säga. Nu blir jag rörd, skulle du säga. Ja. Jo, det var det. Nej, men nu mår jag bättre, för jag fick prata. Det är bra, det är bra. Ja, vi gillar dig också. Ja. Eller hur, allihopa? Vi gillar ju Börje. Ja, precis. Ja, tack. Ja. Du, sånt där. Jannika Figur, vilket häftigt efternamn. Det stämmer. Ja. Tack så mycket. Ja. Om man får tycka. Man får passa sig för sånt där, vet du. Det som är det. Ja, du kan det. Kan man får äktenskapstycke. Komma med komplimanger, för då ska det vridas till det. Vet du. Ja, det lät som äktenskapstycke det där, liksom lite grann. Det gjorde det. Jo, jag tog det som det, direkt. Ja, men jag fick... Ja, men fan. Så nu när det här är slut av programmet kommer Jannika att ringa till Rita och säga, fick du adressen? Ja, man vet aldrig, Eller så kommer en stämningsansökan från oss. Vi kan ju dra in 100 000 spänn på att en offentlig någonting med fel. Ja. Nej, men bara skoja. Vi ska inte skicka inte så mycket. 50 000. Hur heter det? Ta hand om det börjar nu, så hörs vi snart igen, så ser vi någon annan som ringer in snart om en stund där, så att nu ringer väl någon annan och förbannar på mig. Ja, det ringer folk hela tiden. Det är bra just nu. Ja, men då tar vi in gube eller guman. Ja. En tjej vill vi ha som nummer 2, tycker jag. En kvinna. Ja, låter bra. Ja, det är bra. Hoppas den vet det nu då. Ja. Är det väl bra. Tack för kaffet. Ja, tack för kaffet. Hej så länge då. Hej då. Hej. Vilken fin kille det där var. Förstår ni att det kanske är precis samma sak med riksdagen och regeringen. Vi har missuppfattat dem. Förstår ni? Vi kan sen blir det, händer ju något speciellt när du går från, för det som är i de här kommentarsfälten är mycket debatt. Och när du har det i talformat istället så blir det en diskussion av det. Liksom. Så vi behöver väl kanske diskutera mer än debattera. Ja. Här ska vi se här. Där ska vi se så. Kan vi få någon att ringa in här med en... ska vi se här, en trevlig, ska vi säga, vi har fått sms här nu från en hel hög, som ni inte ser. Det ser jag, för jag äger en telefon här som ligger på bordet här. Ja, till exempel Robin Smed Johansson där, du har ju så mycket sköna inlägg här, ska inte du kanske ringa? Är det inte dags för dig? Ska vi se här, jag svarar massor med folk här. Det är problemet att det ringer hela tiden, så jag får ta och jag har skruvat ner volymen på den till och med. Vi måste ta och svara nu. Så nu är det öppen lina här. Så den som ringer nu kommer att bli besvarad. Är ni med på det nu? Det är några stycken som inte har fått svar här. Men vi kan inte svara på alla samtidigt. Det är det som är problemet, va? Ni som säger att vi inte har svarat, ni har rätt. Men det är för att det finns bara en telefon. 2 öron i och för sig. Jag skulle kunna ha haft 2 telefoner. Och pratat samtidigt. Men det blir inget bra då. Så ring igen. Det gäller flera stycken. Här ringer Ingmar. Då får vi svara på honom. Tjena Ingmar. Här har vi en som inte har bra telefonuppkoppling just nu. För jag hör mig själv dubbelt. Mm. Hör du mig nu? Jag hör dig nu, Ingmar Ljungqvist. Men jag hör också att det är dubbelljud. Aha, du. Vi ska se där då. Ja, jag går ifrån då lite, så blir det nog bättre. Ja, ja. Mm-hmm. Då kör jag... En fråga. Ja, en fråga. Det är väl lite mer påstående där. Jo, det dyker upp här nu, va? Den 4 april eller någonting. Då ska listorna föreligga, va? Mm. Och då ska ju det vara kandidater på de där, och jag har ju tyckt in i det varit genial från första början med detta med krapptryckarna och direktdemokrati. Men samtidigt, nu när jag har lyssnat idag, så börjar min idé svalna lite, för att jag ville komplettera den med att du skulle ha kända personer som kan stå för innehållet i knapptryckarna
när de kommer in i riksdagen. Samtidigt som de här personerna också skulle vara goda för att de skulle ha jättemånga följare, kända namn. Och jag kan ta några då. Ta till exempel Lennart Matikainen, om han står med på en lista. Om han har lovat mig några gånger. Så automatik så kanske det blir en 20-30 000 som röstar bara för att han står med där. Och du har andra som Mikael Nordfors till exempel, som också. Men då gjorde jag också så att för att göra lite mer än bara ett på programmet, och det är direktdemokrati, så är det att du sa till mig då, skriv upp en 4-5 punkter. Och då gjorde jag det. Och då tog jag de viktigaste, att vi borde ha med någonting som heter med våra livsmedel i vårt land idag. Vi borde ha med också, speciellt utifrån coronan, att våra myndigheter som heter Folkhälsomyndighet, de ska också vara för folkets hälsa. De ska inte vara läkemedelsindustrins företrädare, vilket de är idag. Och sen då att bankerna borde man se över på något sätt och styra ifrån riksdagen. Nu är det de som styr kanske och dominerar över riksdagen istället. Mm. Och sen har vi också med lag och moral. Vi har ju haft såna våldsamma saker i vårt land där man nästan gemensamt media och statsmakter ljugit för svenska folket. Vi kan väl bara ta Estonia. Vi borde rätta till de där sakerna och verkligen nå en riktig sanning. Och det tycker jag hade varit viktigt för oss att ställa upp. För att vad vi har idag, om du tittar på väljarkår och grejer, så är det folk som vaknar nu i dessa dagar i enorm utsträckning. Många, okej, de sover, och det är ju det vi ser i SIFO-undersökningen. De hoppar lite grann mellan partierna. Men sen har vi de som vaknar och börjar inse det jag sa nu till exempel. Att Folkhälsomyndigheten är läkemedelsindustrins organ. Liksom Läkemedelsverket och Socialstyrelsen. De är också i händerna på läkemedelsindustrin. De ser våra sjuka kroppar när de är sjuka som en marknad för deras medel. Och det tycker jag, det skulle inte vi vara rädda för att säga att det vill vi ha en ändring på. Men ska vi koka ner det till knapptryckarnivå, så är det väl så att de här fem punkterna som du ringde till mig om för länge sedan. Ja, de ligger på, man kan slå in knapptryckarna, och vi var ju överens, vi skrev ihop det lite med mitt och ditt namn, Ulf Bergestrand och Ingemar Ljungqvist. Och det är ett kortare program, och det är ju med delvis i programmet, men då är det liksom lite inlindat och sådär. Sen på Frihet Sverige. Men då måste man ju, vänta, då måste jag få svara på det då. Jag har inte frågat dig någonting än. Nej, men jag svarar på det, för det stämmer inte riktigt helt hundra där. Det låg väldigt, väldigt mycket på Frihetssverige där, text om oss, som vi liksom någonstans inte hade riktigt gått igenom på något sätt och vis. Så jag sa det där, det var väldigt mycket det där, så att vi måste koka ner det där och sen se också till att vi har ju själva inga frågor på vårt partiprogram. Vi vill bara att folk ska kunna folkomrösta om de stora frågorna, va? Ja, och då är det viktigt, då är det viktigt att vi har frågor om hälsa, om lag och ordning, om pengar och banker och alltihop. Men alltså, vi som parti, som vet, det är ju inget parti egentligen, det är ju din röst och min röst i riksdagen som gäller, va? Vi kan ju inte komma ut och säga det att vi tycker att bankerna är åt helskrutta. Alltså jag, Ulf Bergestrand, tycker de är helt schizofrent dåliga. Men vi som... Alltså det här är ju ett sätt för folket att få rösta vad de tycker. Och jag ska inte tycka åt dem, för då är jag ju likadan som regeringen och riksdagen. Förstår det är det vi ska ha vår röstmodul till. Att folk ska kunna bestämma av vad våra sakfrågor ska vara egentligen. Absolut, absolut. Och sen på den andra grejen då, som du sa då, att vi ska ha massor med kända namn då, som Matikainen och så. Jag älskar Matikainen personligen, inte som kille kanske, men som vän och företrädare för en väldigt mycket folk, för en stor folkmassa som tycker ungefär som honom. Jag kan hålla med i typ 99% av det han säger. Men då är det så här, då är det frågan här, om vi tar in kända människor, jag är inte emot kända människor, det finns ju massor med bra kända människor.
Men jag skulle vilja se den kända gubben som vill gå in där och presentera folkets röst bara. Och inte stå och debattera sin egen sak. För då faller ju allting, va. Men visst, om vi tar in, nu är Robban Broberg död till exempel. Men Robban Broberg, det är ett bra exempel. Nej, men om vi tar in Sven Melander. Han är ju en känd person, väldigt känd och allt det där. Då kanske det skulle kunna funka, för att han är ju inte känd för en egen agenda, förutom att han har väldigt mycket humor och gör väldigt roliga saker och har en del bra idéer. Men han är inte känd för det. Men det här är ju någonting vi måste diskutera och ta fram och presentera sen lite grann på ett genomtänkt sätt, va. Men det är ju inte så att det är, vi är ju folkets röst, vi är ju inte kändisarnas röst, va, eller hur, va? Nej, så bara man är känd så har man ingen. Den dagen, och den tror jag ska ligga nära till hans, så kommer ju de svåra frågorna ifrån media jag säger vi, så länge jag hoppas vi kan kämpa ihop sida vid sida. De kommer ju, de där frågorna, men de kommer ju... Men media ska inte fråga oss om sakfrågorna. Vad vi tycker... Ditt förslag är så pass genialt. Ja, tack. Så det är få som förstår poängen riktigt tidigare, utan de kommer ändå fråga. Ja, men det har ju varit det här med bensinupproret och sådana saker. Mm. Och det tycker jag, det vore väl inte heller något fel att i de rådgörande omröstningar som redan har varit, vi kan ta ställning där också. Men, framförallt i några punkter ha svar. Ja, men för att bara sitta så här och ja, vi ska lämna en motion och sen ska vi vänta på att det blir ett folkomröstningsinstitut. Nu är det lite fel, så vi kommer nog inte kunna lämna så många motioner första tiden. Vi måste nog inrikta oss på de motioner som ligger och se vad folk tycker om det som riksdagen lagt upp som motioner. Du ska komma in också, och som det har verkat lite på debatten idag, så tror jag det kan vara jädrigt stora svårigheter att komma in om man inte klart går ut och definierar att det här som har vänt hela riket upp och ner, för oss som förstår detta med Klaus Schwab och hur de har förtryckt hela vårt land och förvanskat den gamla demokratin, va? Men du måste ju också tänka att vi tycker på ett visst sätt, jag tycker på ett sätt, och jag kan hålla med dig personligen om mycket grejer som du tycker, verkligen. Men vem är det som säger att du och jag har rätt? Tänk om de andra har rätt. Man måste ha den självinsikten att vi kanske har fel. Förstår du vad jag menar? Jag kan ha jättefel om allting. Jag har ju sett Sandra Wigren, som jag har kramat om på manifestationerna ute i Stockholm, dyker upp med ett eget parti där. Det är ju vansinnigt egentligen att två som borde stå varann så nära inte gör gemensam sak. Fast vi vill olika saker. Men att vi inte ens kan jämka där och gå ut med en gemensam lista. Där står du kan vara med bland de valbara, Sandra Wigren är med bland de valbara. Och jag tror de är inte speciellt långsiktiga i sitt tänk, utan de arbetar för någonting som ska stoppas sen eller nu. Men vi har ju ett jättelångsiktigt koncept, så att vi kan inte samarbeta med dem, för att vi har en helt annan idé om hur vi ska lösa problemet i Sverige. En systemförändring, vet du, Ingmar. Precis, och där vi pratade om förut. När vi säger att vi är för långsiktiga och de är för kortsiktiga, då exkluderar vi dem. Nej, och det är det farligaste man kan göra. Börjar man exkludera vissa parter? Nej, vi exkluderar ingen. Men jag gjorde så här. Det som var en chock för mig. Jag var faktiskt ute och pratade om coronan och Wuhan. Till och med i januari 2020 stod jag på Sergels torg och tog upp detta. Det innan det ens fanns i Sverige. Mm. Men jag såg redan då de långsiktiga effekterna. Mm. Men när jag såg då att 70%, och det är ju ett halvår sedan utav svenskarna har varit att vaccinera sig, då blev jag ju deprimerad i en veckas tid. Ja. Alltså, vi vet ju inte. Jag hade informerat ett helt år om detta. Mm. Men sen vände jag på steken. Det betyder att det är 30% som inte tog vaccinet. Mm. Och det är de människorna som med lätthet skulle föra in knapptryckarna med lite mer tyngd och sakargument in i riksdagen. För nu vet de här människorna, och dit hör ju Sandra och, som jag nämnde innan. Ja.
De är bland de människorna. De vill se ett rejält alternativ som skyddar våra barn från det vansinne de håller på med nu. Nummer ett så är det väl inte riksdagen som har bestämt allt. Om vi ska gå på djupare, den djupa tanken, så kan jag säga det att de här som sitter inne i riksdagen och de som är i regeringen, det är marionetter bara, rakt av. Så att tro att vi ska kunna förändra genom att övertyga dem, liksom, men de är ju bara... Men det, nej. Vi ska ju få röstantal. Du ligger, tycker jag, lite väl försiktigt med dina 4-5% som en målsättning. Jag i alla fall ligger på 8 eller kanske 10 är målsättningen. Sen kanske man når en 6-7. Så där är vi väl lika. Men får vi in bra personer på de här 6-7%, en 20-30 ledamöter som kan föra knapptryckeriet och många andra sakfrågors talan in i riksdagen, då kan jag backa upp det här på det långsiktiga med 50% vid nästa val. Men om vi tar in någon i riksdagen nu som ska stå och föra debatter in i riksdagen, är det det vi ska ha? Ska vi ha sådana, menar du? Som ska debattera i riksdagen? Ja, utifrån de omröstningar som redan görs nu. Det ligger ju 150 frågor som redan folkets röst har tyckt till om. Va? Tror du folk ser någon skillnad då på de partierna som tjafsar idag? Och så kommer det ytterligare ett parti som bara står och tjafsar där. Ta dig två steg. Vi är inte inne i riksdagen än. Vi ska in dit först. Ja. Ja, och då tycker jag gäller det att klargöra lite mer i vissa frågor. Och det var de... Hur menar du med klargöra? Vad menar du med klargöra? Där står knapptryckarna relativt fast. Men knapptryckarna, det är efter en omröstning. Vi kan bara ta fram vad knapptryckarna i omröstningen står fast. Vi har egna åsikter. Jag menar, jag vet inte om Rita till exempel, hon kanske älskar den här vaccinpassen. Jag har ingen aning. Jag såg att hon hade flera stycken på väggen bakom där förut. Ingen vet någonting. Jag har ingen aning om Bosse jobbar för, jag vet inte vad, kanske. En hundkennel i Farsta. Jag har ingen aning. Vi har inte pratat så mycket om privata, just var vi står någonstans. Utan det är väl mest i sändningarna här som man får reda på lite grann var de står någonstans. Va? Men det är inte relevant vad vi tycker, utan det är viktigast att folk känner att de kan vara med i omröstningarna som ligger i riksdagen. Det är ju det som är grejen, förstår du? Ja, men jag och du har ändå skrivit ihop ett papper och det är ju det, det, det som är viktigt nu. Det konstruktiva framöver. Ja, men det där pappret som du hävdar nu. Lyssna nu, jag vill inte stå och debattera med dig om det här, för jag gillar dig. Jag tycker du är en bra kille. Men det pappret var någonting som du gjorde själv i den här Frihetssverige. Och jag tycker de är bra. Alltså, jag tycker alla de här rörelserna är bra. Jag tycker alla demonstrationer, lyssna nu, alla är bra. Jag gillar allihopa. Verkligen allihopa. Men just det här pappret, det skrev du in själv. Och vad jag menar, det är att vi ska ta upp sådana frågor som hälsa och så. Vi ska ta upp frågor om lag och ordning. Men vi har inte egna, vi kan inte lägga det som programpunkter i vårt partiprogram. För vi har bara en punkt där. Och det är inte så bara. Det är ju för fan en systemförändring, va? Så det här gillar jag, stenhårt. Jag tycker det är jättebra. Och jag är glad att du är med på vår sida också. Jag är jätteglad att du agerar och allt sånt där. Men lyssna nu. Men vi kan inte springa fortare än vad benen går. Det går inte. Nej, och det är mitt fel, va? Så säger genom historien. Men du har ju nu att nu ska ni ju nominera och göra i ordning lister med namn med kandidater. Mm. Och det är ju jätteviktigt hur den processen sker. Absolut. För blir det med liksom alldeles för många namn, Carl Svensson, Erik Bertilsson kanske man kan identifiera, men Erik Nilsson och Lena Olsson och sånt, va, som är relativt anonyma för svenskarna, så blir det ju jättekonstigt att få till det här genomslaget. Men okej, jag vill säga så. Tänk, genomtänkt, och jag erbjuder mig att vara med på det då, att ordna nu en presskommuniké eller en pressträff där man presenterar partiet och går ut och så ser man vilket genomslag man får. Va? För de egna kanalerna är ju inte så mycket nu med de här 10 000 medlemmarna och sådana här saker. Det vill till att stödja på andra krafter. Och att se att till exempel Swebb-TV och sånt ordentligt ställer upp med fler jättebra kanaler. Vi kommer att göra en press... Det ska vara lite mer genomtänkt. Det får nog vara blandning
mycket humor, det är ju du galant på, va? Men också en seriositet som lyser igenom starkt. Och att det är med några av de här namnkunniga som, jag har ju lämnat in 9 som har sagt ja till mig. Men jag är lite försiktig med att gå på fler nu, för jag tycker det är lite luddigt i botten där. Vi säger så här, Ingmar, du kan få en uppgift av mig om du vill. Om du tar de här 9 och alla andra som du pratar med, som jag högaktar, jag tycker om de här människorna väldigt mycket. Ber dem ta en selfie på sig själva och så tar de upp en tumme så där. Och sen får det får du göra nu. För jag det är nog din uppgift. Att du tar och ber dem ta en selfie och så skickar de in den till oss. Och så kan vi lägga upp den på sidan. Så vi verkligen vet att de här personerna verkligen diggar oss i 190. Det är jätteviktigt att de gör det. För vi har någonting i Sverige, förstår du, som heter, jag vet inte om det kallas för janter, just den grejen. Men har vi alltid så här överartiga och översnälla. Så att man säger gärna att ja, men visst, det är jättetoppen allting. Och jag står jättemycket för er. Men sen måste man veta i praktiken om man verkligen gör det, va? Så be om en selfie och sådär. Så ska vi, tycker jag, tänka på de bitarna där. För att det spelar egentligen ingen roll om man är kändis eller okändis egentligen. Det viktigaste är att man följer de reglerna som vi sätter upp, som man ska följa i riksdagen. Och det är att inte debattera utan bara ta fram folkets röst. Det är jätteviktigt. Och är det någon som frågar, hur kan du säga nej när alla andra säger ja? Då läser man upp några intelligenta inlägg som ligger under just den här röstningen. Som folk skriver varför de röstar som de gör. Vi är ju folkets röst, vi är ju inte delegaternas röst. Nu har ju Jannika någonting att säga alldeles för en timme sedan. Ja, jag har ju fått prata jättelänge. Men det, ja, ovanligt. Ja, Jannika kanske kan fråga mig, ja. Ja, nej, men alltså det här med alla de här sakfrågorna som du tar upp, det är som sagt, det är ju saker vi får ta upp i röstmotorn, så att det är där vi kommer hitta våra sakfrågor sen. Mm. Ja, men nu frågar jag sen, är det före valet eller efter valet? Vi börjar redan, första frågan låg ute nu. Så det är bara att gå in på vår hemsida och rösta. Ja, och det har jag ju gjort, och jag har ju sett på alla dem, och det är inte alla förslag, jag har bara 5. Jag hade 5 punkter, de är delvis invävda i det som står i den lilla foldern. Utan det är mer att man förtydligar och vågar säga det tydligt. Och alla de 5 grejerna, det står ju i överensstämmelse med allt vad jag har sett som redan är omröstats. Så det är ju liksom inget kontroversiellt. Jag tycker man... Då får man hänvisa i så fall i de där 5 frågorna där man skriver att på knapptryckarnas röstmotor, där har det framkommit att 78% tycker det och det, och 97% tycker det. Jag tycker så här då. Du har gett mig ett förslag. Jag tycker folk går in på Frihet Sverige. Mm. Det är en jättestor knapptryckarsymbol. Klicka på den. Ja. Då kommer man till en text, jättekort text från Ulf Bergestrand och Ingemar Ljungqvist. Nej, från dig. Och sen i slutet på det, sen kommer det från dig. Läs mer. Ja. Där kommer från mig enbart. Ta knapptryck om den. Så kanske knapptryckaren säger, ja men vi köper allt utom den där satsen där borta, den stryker vi bort. Men nu tror jag att om du har 5 frågor där, så är det väldigt få människor som håller med 100% om alla 5 frågorna. Vi kommer vara väldigt specifika. Man tar en fråga åt gången. Du får gärna vara med och lägga ut frågor om du vill på knapptryckarna. Det är bara att höra av dig till Jannika till exempel, eller till Jörgen tänkte jag säga. Mikael Jörgenstam. Ja, just det. Nej, men, vi kanske ska släppa in någon ny. Ja, det kanske vi också gör. Erik som försvann. Konstruktivt förslag. Mm. För min magkänsla säger du att vad som har varit i eftermiddag där, det är för tamt och det är för mycket utav humor och för lite utav seriositet. Okay. Som jag vill strama upp lite för att det ska vara lättare att nå in i riksdagen. Okej, okay. Jag kan säga så här. Vi tillsammans är inte hälften så mycket tomtar som Ian och Bert var. Där var det humor hela tiden. Humor och ilska kombinerat. Och jag tror på det. Jag tror på humor och ilska och lite den, allt möjligt. Den är vi väl överens om för de 5 håna. Ja, och den la ju du upp frivilligt där, tror jag, någonstans. Du tog bort den lika frivilligt också sen. Men, är den borta sen? Ja, jag tror nämligen att den är borta. För less is more, va? Vi ska försöka att få saker att bli lättförstådda rakt om. Det är inte bara 5 hån, det är ju 5 an och 5 hån. Det är inte så bra alls. Men det är mycket av 5. Ja.
Men vi fightas på ett tag till. Ja. Du får nästan komma in där och kan haka på mig eller dig eller vem de vill. Tänk på det, vi gillar dig i alla fall. Jag gillar dig som fan. Hoppas du gillar oss. Ja, bra. Hej. Vi hörs sen, hej på dig, hej. Här ska vi se nu. Nu är det någon ny gubbe här med nummer 75 på slutet här. Ja, Erik Everman. Tjena. jag vet inte vad som hände med min tele. Den dog en kvart ungefär. Ja. Men min tanke är att om ni knapptryckare är med i detta, att göra en fredlig revolution mot bensinskatten. Mm-hmm. Då är min tanke så här att om man hade haft en telefon uppe när man är ute på stan och pratar med folk. Uh-huh. Och så frågar man, vill ni ställa bilen den 18 maj exempelvis? Och ta kollektivtrafiken för att få ner bensinskatten. Då får de själva gå in och trycka ja eller nej. Då ser de direkt att vad fan är detta för något? Jo, det är knapptryckarna. Man får ut reklam för knapptryckarna. Och vi gör något revolution. Vi går ut och sätter Sverige i total kaos om alla går ut och bara ställer bilen och säger att nu tar vi kollektivtrafiken, oavsett tunnelbana, buss, tåg, vad fan det är. Ett datum. För att göra och för att visa att nu är vi här och vi vill göra förändring i detta samhället. Vad tror du är bäst att gå in i lejonburen med en bit kött eller att man går in och bara slåss med lejonet? Jag är helt hundra på att ska vi väcka svenska folket så måste vi göra något radikalt. Ja. Det tror jag. Men vet du vilka krafter som finns som bestämmer i världen? Ja. Jag håller med dig. Jag var först upp på barrikaderna, så tyckte jag skitkul att åka skrinda in och hämta dem bara och köra ut dem i skogen. Men det är inte min grej den här gången. Den här gången tycker jag vi ska vinna på ett snyggt och väldigt långsiktigt sätt som Jannica sa. Och eftersom vi inte har några sakfrågor eller något sånt så kan vi inte göra någonting sånt. Vi kan ställa en fråga mer om bensinskatten, men vi kan inte uppmana folket till någonting. Och sen när de stänger ner bensinupproret, vilket de gör om det blir för mycket makt. Om de genererar för mycket makt. Ja, de har kastat ut mig två gånger. Ja, men alltså om bensinupproret är för uppkäftigt mot de stora pojkarna, då kommer de att ta bort bensinupproret. Det går på 5 sekunder. Ja. Det är bara delete så skjuts hela grejen borta. 500 000 personer. Jag är redan ute därifrån. De har redan kastat ut mig. Vilka de? De här stora gubbarna som sitter i bensinupproret. Jaha, där ser jag. Men jag menar just bensinupproret själva. Alltså, hela bensinupproret kan ju Facebook bara radera på en sekund. Det är bara att trycka på knappen, va? Och du vet, jag gillar ju kanske ordet revolution. Personligen kan jag tycka det, va? Men det är ju inte knapptryckarnas roll riktigt att föra en revolution. För den kan jag säga på en gång. Då får man ju gräva sin egen grav först innan man börjar revoltera. För de har såna stora krafter, de här pojkarna. De äger ju allt, va? De äger media och då äger de oss, va? Ja, så sätt. På så sätt. Så att jag tror att vi får nog hålla vi ska komma in på ett snyggt sätt och inte göra oss ovän med dem heller, utan faktiskt som jag ska ringa till. Nej, men det är ju inte göra ovän. Det är bara visa Sverige att kollektivt, de vill ju att alla ska åka kollektivtrafik, och då visar vi ju Sverige att det funkar ju inte med kollektivtrafiken om alla ställer bilen. Mm. Nej, det skulle bli konstigt. Det skulle bli jättekonstigt. Mm. Eller om alla fick en elbil om alla skulle ladda den, då fick vi garanterat ingen värme i våra element hemma. Jag har inte tagit emot skiten bara, men det är väl min åsikt. Ja. Men nej, men de vill ju att alla ska åka kollektivtrafik och gör då alla det typ då den 18 maj, så kommer vi visa att det funkar ju inte. Nej. Hur löser de problemet då? Ja, säg det, hörru, det är en bra fråga. Det är inte riktigt så som system fungerar, utan man bygger ju på efter, det är inte så att helt plötsligt så hoppar alla på trafik, liksom kollektivtrafiken, utan man anpassar ju efter behovet. Jo, men det måste man ju snart göra, för att när dieseln ligger på liksom, typ 20 kronor. Mm. Jag vet ju en tjej som har sålt bilen redan med 2 barn. Mm. Och hon har inte råd att köra de här 3 milen till ishallen. Mm. Nej, alltså, ungarna. Så att nu har de liksom, när hon liksom ställt, när hon sålt bilen, så ungarna får liksom, ja, de kommer till ishallen helt enkelt. Men hon sa hon har inte råd.
Nej, det är katastrof. Hon har 12-13 000 ut efter skatt och det funkar liksom inte för henne. Nej, men så här är det alltså, jag personligen då tycker det är helt åt helvete. Jag tycker det mesta som sägs i riksdagen och regering är, det är, bara sand, det är inte bara sandlåda. Sandlåda brukar ju inte vara så mycket konsekvenser av, men de bestämmer ju saker hela tiden som ger enorma konsekvenser, och de som får liksom, vad ska man säga, betala för skiten sen, det är ju vi allihopa. Ja, visst är det så. Ja, men det är ju det, ska vi ska ju jobba på det, att folkets röst ska komma in, och det kommer förändra jättemycket att vi kan komma in och säga, men folket tycker så här när riksdag och regering röstar på ett annat sätt. Det kommer betyda att det kommer bli en stor folkbildning, är ett sånt här populärt ord, va? Det kommer bli en folkbildning runt det här. Folk kommer känna sig motiverade att vara inne och rösta, för att hej, min röst spelar ju roll. Det är det som är grejen, va? Det är det som är det fantastiska. Jo, ja, alltså jag är ju helt inne på detta. Jag har köpt tröjor och klistermärken och allting, så att jag är ju helt... Köp mer, köp mer. Ja, jag har inte plats på bilen snart. Ja. Hörru, vad heter det? Nu ska vi släppa in någon mer rolig, trevlig kille här. För jag tycker det är så skönt att snacka med sådana som dig här. Nu, det peppar i alla fall mig. Jag tror du peppar de andra med. Ja, det låter bra det. Mm. Ja, men då fattar jag er tanke och ni fattar min tanke. Men ja, vi kör på er tanke. Jag tror att det blir mindre blodspillan, och jag tror att vi har en chans att komma in i Rosenbad faktiskt. Ja. Stor chans. Ja, men det låter vettigt. Det är bra. Hej på dig så länge. Jag håller på er. Ja. Ha det gott. Tjur, ja. Hej. Ska vi se om det kommer. Vi har fått en som jättegärna vill komma in, och det är Mikael Nordfors. Han var med och startade, han var en av dem som startade det här tänket med direktdemokrati. Och han har verkligen ringt här flera gånger och sagt att jag måste få komma in och säga någonting. Så han har gjort så pass mycket för direktdemokratin, så det tycker jag faktiskt att han måste ringa upp nu, får vi se om han svarar. Han har ringt här. Då kommer till Mikael Nordfors telefonsvarare. Nej, ska vi. Ska vi se vad han svarar. Nej, då har han på toaletten. Hallå, hallå, är det Mikael? Ja, hallå. Det är Uffe Bejerstrand här och knapptryckare, och Jannica är här och Emil är här, Rita är här och Bosse är här. Hela svenska folket. Jag tittar lite grann på er på Facebook där. Jag har lite speciell situation. Jag ska just ta ett covid-test av alla. Oj. Åka till Afrika om några dagar. Ja. Då måste man ha sån där jävla grej. Okay. Jag är på att försöka hitta det här testcentret där. Men det kan jag prata lite grann under tiden. Jag hörde lite grann på Ingmar där och lite innan också. Ja. Men du var med och startade lite grann det här med direktdemokrati. Du var ju med, hade byggt en röstmotor och allting där. Och... Ja, jo, jag har väl... mer erfarenhet av det här än någon annan på planeten, tror jag. Oj, det är mycket. Ja. Jag höll på med det här sedan 93 faktiskt. Ja. Vad tror du då? Tror du vi klarar oss den här gången då? För det, hittills har vi inte lyckats. Jag är med Direktdemokraterna ett tag där och sen var jag inte det. Men tror du att det här... Direktdemokraterna tror jag blev infiltrerade av personer. Så det är alltid så att allting blir infiltrerat. Man kan hota något. Mm. Ja, Bosse har ju viss tanke om det där. Infiltreringen. Ja. Men det ska vi inte ta upp nu kanske. Var ska vi gå, sa du? Okay. Jag håller på samtidigt och försöker hitta ett testcenter. Ja. Ja, hallå. Ja. Men hör du, vad heter det? Du tror vi har en chans nu? För jag menar, om du håller på med direktdemokrati så länge som 93, sa du, va? Ja. Tror du att den här gången, tror att vi kommer lyckas nu? Jag är övertygad. Jag tror det. Jag har bara lite grann. Det är en tanke. Jag har alltid varit väldigt strikt att det ska bara vara en fråga direktdemokrati. Mm. Jag bara funderar på om man skulle ta med typ att korruption inte är bra. För jag tror 99% av svenska folket håller med om att korruption inte är bra. Ja, då lägger vi upp en sån fråga, tycker jag, och frågar folk vad de tycker om det. Ja, för att väldigt många är ju sura nu på all den här korruptionen som kommer till dag, och man kanske kan få med sig lite folk på det. Och jag tror inte det är någon fråga som, det tror inte så många som går omkring och säger, nej, jag tycker korruption är jättebra, vi ska ha mer korruption liksom. Mm. Det är inte så många som säger så offentligt i alla fall och står för det. Utan de som är korrumperade, de tycker det är toppen.
de tycker toppen, men de tycker inte att de är korrumperade. De, alltså, förstår du? Det handlar ju bara att göra, man måste jobba under mattan liksom, för att kunna hålla igång det där. Mm. Det är bara en liten tanke jag har, att man, det kanske kan hjälpa till och ge lite dragkraft till folk. Bryr sig inte så jättemycket om, de fattar ju de flesta inte riktigt. Mm. Egentligen vad det här handlar om, jag kommer fram till en slutsats efter 20 års jobb, eller vad det är ännu mer, det är 30 år snart. Mm. Det är att det gäller att få 100 pers att göra det här på ett bra sätt. Och synkronisera och organisera sig. Mm. Och sen kommer de andra följa med, tror jag. Det kommer sprida sig som ett virus. Det är vad vi Men gör. Det är väldigt svårt att få ihop de där 100 personerna och få dem att jobba demokratiskt med de här verktygen. Och göra det väldigt disciplinerat och liksom hålla i det hela. För det blir ofta en massa sådana här egotrippar hit och dit och, och sånt som sabbar det hela. Vi är ju bara människor, som jag brukar säga. De flesta människor kan inte tänka nytt. De är liksom får, tyvärr. Mm. Tyvärr är det så. Alltså. Och de behöver då några som de kan härma. Liksom. Mm. Och de här första människorna måste vara bra personer som är smarta och har hjärtat på rätt ställe. Men kan det inte vara så här, du? Men kan det inte vara så här att vi är rätt mycket för att, vad ska man säga, vad man än säger, vi säger så här, i en familj va, så önskar man, för den som gör käket oavsett om han eller hon, så önskar man, imorgon skulle jag vilja ha blomkålsoppa, och så får man leverpastej. Och så, men imorgon då kan jag få blomkålsoppa, då får man stekta njurar liksom. Och till slut, man har fått fel käk hela sitt liv, oavsett om man är killen eller tjejen som gör maten. Till slut ruttnar man och då har man ingen motivation längre. Och då tror jag så här, det är samma sak med folket. Alltså i början med direktdemokratin, alltså i början kommer vi få en del udda svar. Är det en kö? Får jag bara fråga här? Mm. Är det en kö här? Ja. Okej, jag ska ställa mig kö här. Ja, du ser. För att få ett covid-test. Träng dig. Säg att du är Mikael Nordfors, du är läkare. Du bara går före allihopa. Jag är inte läkare längre. Ja, jag vet, jag hörde det också att de... Vad taskiga. Ja, de har ju lite power där, pojkarna högst upp. Men ja. Så är det. Ja, men gör så här, jag kommer ringa dig kanske inte, när kan du ta emot samtal nästa gång privat så där, så kan vi snacka vidare bara du och jag. Imorgon går nog. Ja, jag sitter mycket i bil imorgon, men jag har ju såna. Okej, då skriver jag Nordfors imorgon. Ringa och skriva. Ja, jag kommer att sitta och typ 6 timmar i bilen imorgon. Okay. Men jag har ju en sån här handsfree, så det går ju att prata. Ja, ja. Men då ringer jag då. Så tar vi och säger så nu tycker jag. För då snackar du och jag vidare sen tycker jag. Vad bra va? Ja. Då hörs vi sen. Ja, det är bra. Okej. Hej så länge. Du är med. Hej då. Mikael Nordfors, nu ska vi se här om vi kan få in någon sista här. Vi har pratat rätt länge nu tycker jag i och för sig med folk ute. Är det bra, är det lagom så eller ska vi släppa in en sista som verkligen är någon folkets röst? För nu har vi haft några som är som både Mikael och Det börjar väl snart bli dags att runda av, för jag börjar bli lite hungrig. Ja, samma här. Fan, upp på 2,5 timme. Där ser man. Har vi kommit fram till någonting bra den här nu? Var det det vi skulle göra idag? Nej, vi skulle bara berätta vad vi har gjort under två och hur länge är det nu egentligen vi håller på? Sen i februari. Hur många, ni som kan räkna, hur länge är det? Det är 11, det är 10,5 månader ungefär va? Nu ringer Joel. Vi måste ta Joel då så avslutar vi efter det, eller hur? Jag måste ta Joel. Ja, det är Handelsbanken. Vad härligt. Eller hur? Ja. Vad trevligt hörde Joel. Vill att kom. Jag vill ha mitt IBAN-BIC-nummer här då, eller? Så där gör vi. Vad heter det? Har du några roliga som slutcitat här på vår extremlånga sändning här nu? Har du någon slags, någon som tycker någonting här som är väldigt bra? Ja, alltså det har ju bara kokat här i chatten, det kan man ju säga. Och sen är det så många besvarar varandra och det är otroligt kul att se. För chatten är full med insiktsfulla människor. Det är, ja, men det är så glädje. Har vi det här med att det är så lätt att man fastnar i sakfrågor. Även de här stora, kloka, intelligenta herrarna Nordfors med flera. Men det är ju knapptryckarna som metodik och liksom vad vi står för, det här med folkets röst.
Det är det som egentligen ska lyftas fram. Mm. Och vi kanske behöver träna oss på att när vi ställer frågor att kliva ur. Själv, är det här en sakfråga eller en metodikfråga? Mm. När man då snackar i chatten. Därför är ju vad vi står för individ, vad vi tycker, så jäkla olika, en jävla massa frågor, och sen är vi ju, precis som Mikael Nordfors lyfter fram här, hyggligt hjärntvättade och går som får i en skock eller lämmeltå, ja. Som du brukar säga åt det. Så ja, nej men vi behöver bli tränade och bättre på att lyfta fram knapptryckarnas metodikfrågor och kliva ur det här med att prata om vaccin och alla andra sakfrågor. Ja. Korruption, självklart. Mm. Men det är ju som så att det går ju inte att korrumpera hela folket. Det är jävligt dyrt för de här stora killarna. De ska korrumpera hela folket. Jag menar, alla vill ha jättemycket pengar, så det är sång. Men det går inte att korrumpera alla. Nej, man kan lura väldigt många däremot, kan man göra. Ja, ja, exakt. En hel fårskock. Ja. Men om du har någon fråga där som någon har. Har någon någon fråga där? Ja, en är väl det här att folket måste väl även komma med motioner och propositioner utöver att rösta, så att även förslagen kommer upp i våran röstmotor. Det kan ju Jannica svara på kanske, tror vi. Eller? Vad sa du nu? Jag hör inte riktigt, va? Folket behöver redan kunna komma med motioner och propositioner utöver att rösta. Jo, men precis. Jo, det sa ju Micke om att vi ska försöka få till ett formulär, men vi ska också få till ett mejl nu innan vi fått det här formuläret, där man kan mejla in till Micke förslag på frågor. Yeah. Så kommer han lägga upp dem. Perfekt. Perfekt. Okej, har du något mer bra liten sak där? Oj, det är, jag får ju bara bekräftelse här från det jag säger från Micke Jörgenstam, att motioner och proportion ska komma upp emot, så att säga. Och sen vad vi vet, som också diskuterats i tidigare livear, är ju det här att det ska finnas en möjlighet att debattera och så vidare i anslutning till de här förslagen, och sen så kommer det upp i röstmotorn. Nej, men jag känner väl att jag har väl inga såna här direkta frågor. Det är så mycket som är sagt så många gånger. Och sen i och för sig kommer det ju till hela tiden massa nya knapptryckare. Så det är klart att det blir väldigt mycket repetition här. Det är det. Ja, men det måste bli det, för att när vi pratar om någonting för en timme sen eller två, så ramlar man in nu, så undrar man till och med kanske vad är knapptryckarna för någonting. Exakt. Mm. Men det skulle ju faktiskt, skulle inte Bosse kunna säga det, vad knapptryckeriet är, som en slags stor stark man berättar vad är det vi håller på med. Det är väl en bra grej. Ja, direktdemokrati. Vi vill ju få folkstyre i Sverige. Folket ska ha makten och bestämma i sakfrågor då. Mm. Och vi kommer ju ha omröstningar i alla möjliga frågor på hemsidan, men jag tänker i riksdagen, så då kommer vi rösta i samma frågor som de gör. Och då kommer vi belysa vilken skillnad det är på deras beslut mot folkviljan. Mm. Ja, nej, men jag kan ju lyfta det du och jag snackade om igår. Det var ju det här med att, nu tappar jag tråden dessutom. Det är åldern. Är det åldern? Ja. Fast jag välkommen var ju i gänget. Igår, sorry. Välkommen i gänget. Ja, tack. Vad tanken? Jag tänkte på någonting här nu som vi lyfte igår som var väldigt viktigt. Kan du ha knapptryckarna? Ja. Folkets röst, det är oss du pratar med just nu. Ja, ja men exakt. ja, det kommer. Det hoppas vi. Ja. Ja. Vi får signalera lite skönt här nu med vi får signalera lite grann. Menar du bip-bip-stolen där? Roten. Nej, jag tänkte ge det, kanske det här du vill prata om. Jag vet inte. Ja, nu är jag inte med i matchen riktigt. Ja, då trycker jag fler gånger.
Vad är det vi håller på med egentligen med knapptryckarna? Vad är det egentligen våran tanke med det här? Kan det vara det att vi vill att folk ska bli fria? Kan det vara det? Just det. Ja, för vi det tänkte det precis det här med frihet och fri. Ja, men tack och fri. Den där skylten gäller mig. Ja, frihet. Vi har ju aldrig varit fria. Vi har trott att vi har varit fria. Mm. Men det är ju en illusion. Det är ju ett slaveri. Ja, men gud, du blinkar bra där. Frihet innebär ju ansvar också. Och det är ju också någonting som vi kollektivt är jävligt ovana att ta. Vi tror att vi tar ansvar när vi är politiskt korrekta och säger allt det alla vill höra och så vidare. Men det är ju fan att ta ansvar. Ta ansvar är att våga vara vuxen nog och säga sin sak. Och stå för det. Visa, jag menar, det som i Finland där jag bor, eller Åland, där finns något som heter Sisu. Det är ryggrad. Svenska folket behöver träna upp sin ryggrad, tror jag. Det är en väldigt viktig bit. Frihet innebär ansvar. Och ryggraden, den ska bestå i att förkovra sig i de sakfrågor man brinner för. Och man behöver inte vara intresserad av allt, men det man brinner för och som man tycker är väldigt viktigt, det ska man nog förkovra sig så man ser konsekvensen av ett ja respektive nej i slutändan. Men vi säger så här, varför var lite svår här just nu. Finns det inga i början på den här chatten, eller du som sa någonting, som frågade någonting? För jag tittar ju alltid i slutet här. Ja, jag också. Jag försöker ju. Du är tuff, du är fem. Ja, jag kommer inte upp mer än till Andris Sjöberg i chatten och säger Bosse, fadrarna har kommit. Oj, då kan han svara. Jag skrev att de kommer i, jag skrev i mitten av januari, tror jag. För det var runt 10:e där någonstans, va? Plus någon dag kanske. Ja, men vi säger så här, om vi kokar ihop allting nu och försöker knyta påsen då på något sätt och se till så att Jannike får äta upp sig lite grann. Du ser så lite mager ut nämligen. Jag är superhungrig just nu. Ta katten. Ja, jo. Sparskinnet. Det är inte så mycket att äta på henne, väldigt liten. Men tar du katten och grannen. Hörru, vad heter det? Nej, men om vi knyter ihop den här påsen lite grann nu. Vad säger du, Joel? Har vi gjort ett bra jobb ifrån oss, vi som sitter här? Vi är ju fem stycken här som var med från starten här. Och så Lars förstås. Man får inte glömma Lars. Men han vill inte synas i bild. Nej. Nej. Får han inte göra. Alltså, han borde synas i bild ibland. Ja, det är många. Men alltså, i och med att verksamheten växer och det blir fler och fler som engagerar sig på riktigt, så... Mm. Ja, men det finns bara fem bilder ut i ditt program och så är det. Kanske tur det. Nej, men jag måste ja, precis. Nu med risk för att jag säger personliga åsikten, det är ju det att det är ett jävligt bra jobb gjort och det är ett helt fantastiskt arbete från alla er fem som syns i rutan nu. Emil, Jannika, som du inte kan säga rätt på någon gång, säger Jannike. Och sen så Bosse, som är som en riktigt tungt ankare. Och så Rita, som är en fantastisk människa. Och sen finns det så många bakom i alla de här grupperna som jag känner behöver lyftas fram. Framförallt tänker jag på Marie där, Årets Dalkulla. Hon gör ju så mycket bakom kulisserna som... Man får ju säga, det så här också, att utan alla människor som tycker det här är bra, det vi sysslar med, så hade ju vi bara varit fem muppar på nätet som hade suttit och ylat om saker och ting som kanske inte hade gått någonstans. Men det är på grund av att det här är en bra idé, jag måste säga det, det här är faktiskt en bra idé, jag suger åt mig. Men utan er i den här gruppen, er fyra, så hade jag ju stått där. Då hade jag och Lars kunnat designa en, jag vet inte vad, en pingisboll eller någonting. Men nu har det inte blivit så, utan ni fyra har ju addat på här, va? Och sen efter att ni kom med så har det kommit med en sjuhelvetes massa människor i hela Sverige. Så jag, och titta där, en minibusse. Kom en till.
En liten jag funderade på det som Nordfors sa där med de här, han sa man behöver 100 personer. Mm. Jag menar, det är vi väl långt över de här. Ja. Jag tänker bara på våra medlemmar, och det är ju inte bara folk. Alltså jag menar, de här 800 nu då som är med, det är ju inte medlemmar i vanlig bemärkelse att det är någon som har gått in och tryckt i någonting, medlem i Konsum, och sen så tänker man inte mer på det, utan detta är ju 800 engagerade människor. Ja, absolut, det är stor skillnad på det. Ja, vill du ha medlemskort på Konsum, man säger ja, jag vet inte, jag kanske, ja, tar det då. Det är inte samma grej här, utan här är det verkligen, jag vill vara med, hur kommer jag med, hur betalar jag, hur donerar jag? Hur donerar jag? Det vet Bosse. Ja, Bosse har hört det så många gånger så att han slutar skratta till och med. VM i donering. Nej, jag har mutat bara. Okej. Nej, men det är ett enormt arbete som ligger bakom, och det är enormt många människor. Det är precis som Emil säger. Enormt många väldigt aktiva människor. Det är ju liksom inga så här trötta medlemmar, utan det är verkligen, jag kan bara säga hatten av till alla 800. 800 en så gärna Pettersson här. Det är en fantastisk rörelse som kommer att gå framåt enormt. Nu kan man nästan tro snart att ha fått betalt för det här. Ja, men jag får ju 100 spänn av det. Det har jag ju lovat. Det får du inte av mig. Jag har funderat på saker väldigt hårt här. Som jag måste säga så här, jag har funderat jättemycket på en grej. Och så tänker jag, undrar vad han har funderat på. Det här är en sån här grej jag brukar säga ibland. Jag har funderat på en grej väldigt mycket. Och så precis när jag sagt det så glömmer jag bort vad det var. Och då måste man hitta på ett surrogat för det där. Precis som, Så tittar man på, så tittar man på Bosse där nere. Kolla på han. Med den där minibussen, alltså det är så jävla gulligt. Titta där. Är det då man börjar undra om det stämmer med att äpplet faller långt från trädet, eller vad händer då? Ja, du menar att lilla sonen fick Bosses hår, ja? Nej, jag tänkte att det var en söt sak det där. Ja, väldigt söt faktiskt. Jag frågar om jag som är farsan. Ja. Nej, men alltså Uffe, du är ju en fantastisk galjonsfigur för oss hela gänget. Nu måste jag tyvärr ta bort han här ifrån sändningen. Nu tar vi prata om något annat här. Du får fan lära dig att ta komplimanger. Nej, jag fixar inte det. Jag fixar inte det. Det är så verkligen. Alltså det är... Jag gör inte det verkligen. Nej, gör inte det. Men du får se oss som dina kryckor, för det är ju... Du som bär fram budskapet till slut. Från början i alla fall var det så. Ja, men hade inte Jannica gjort den här hemsidan så hade jag suttit ylat om någonting och det hade inte funkat. Och hade inte Per gjort röstmotorn så hade vi inte kunnat haft någon röstmotor här. Och så hade inte... Självklart. Ja, och alla de här tre fantastiska människorna under här med Bosse. Bara kolla, Kung Bosse och Rita som... Sitter nu just nu och spelar tv-spel, gör du det? Nej, skojar bara. MS Röj. Nej, hon sitter bara och noterar allting just nu. Så håller hon på att starta ett nytt parti här nu, tror jag, under tiden parallellt här. Hon la ut någonting alldeles nyss. Vill du ha med Rita så här? Nej då, men alla de här fyra personerna här är... Alltså jag måste ge er... Du ger mig cred, men det skiter vi nu. Jag ger er cred, er fyra. Och lite Joel också. Men alltså, ni är faktiskt... Tack. Ni och sen Lalle, får inte glömma Lars. Ja, nu har vi haft en klubb för inbördes beundran en stund. Men det är faktiskt sant. Om det är några som ska få cred i framtiden när vi kommer in i riksdagen, så tycker jag att ni ska få cred. Något så in i helvete faktiskt. Så enkelt är det. För utan er så hade jag ju inte hållit på med det här. Då hade jag fiskat kanske. Eller något annat. Och för du har många gruppkramar att dela ut sen när vi är inne i riksdagen. Det är ju så bara... Ja. Gruppkramar fick jag tänka på helt andra saker. Hörrni, vad heter det? Ja. Alla ler, men Rita ler väldigt förundligt. Hur många barn har du, Rita, förresten? Två. Vuxna. Var det med gamla gubbar? Den ena, jag träffar ju den ena gamla gubben där. Det är en Jari där. Yngsta 50. Ja, alltså det är någonting som skrämmer mig. Min yngsta är snart 40, jag fattar ingenting. Hur kunde det bli så? Fan, det är en vuxen tjej. Och min son, den ena sonen, han har börjat tappa håret.
Och fått jättestort sådana talibanskägg. Och ibland undrar jag. Alltså verkligen. Vem helst. Nej, men alltså liksom, vad fan är det här? Då betyder det att jag måste vara säkert över 60 bast någonstans. Man blir ju skräckslagen. Ja, ja. Hörrni, vad heter det? Nu har på alldeles för länge. Jannik är jättehungrig. Rita har funderat på en sägning här. Just det, vi ska ju ha en liten grej. Mm, just det, sorry. Bosse behöver gå och kissa. Jaså, har han sagt det? Han kissar ju i den stora muggen hela tiden, har du sett? Ja, ja, det är inget bra. Det är återvinning alltså, ja, håller på med. Ja, det, han kör bara, han kör igenom systemet. Det finns en stor tank på den här. Det är ingen, ja, då säger ju det att man kör om det där liksom typ 4 gånger, då har man gjort rent hela systemet. Det är väl det Bosse håller på med nu. Men vad fan, jag tycker nästan vi säger hej då till alla. Det tycker jag, någon måste ju säga hej då. Jag tycker Rita får vara den säger då, för du har ju sagt minst den här gången. Jag har lyssnat. Ja, du har lyssnat. Jag gillar fortfarande din fläta då på sidan där. Jag visste ju inte om det var ett sladdtrassel eller ett trasigt säkerhetsbälte, men det är alltså ditt hår alltså. Ja, det, jag äger ingen sax, därför blir det långt. Ja, jag vet inte vem som klippte av mitt hår, men det försvann i alla fall. Sen underhåller jag, jag betalar inga pengar till någon frisör heller, för jag tar bara tag och så klipper jag och så är det klart. Den finska 30 vägen. Sekunder, 30 sekunder så är håret klippt. Ja, det, jag gillar det där konsekventa då. Precis samma sätt känner jag när vi ska in i riksdagen. Vi öppnar dörren och går in helt enkelt. Och där stannar precis. Vi kvar sen. Ja, så känns det. Ja, men då tycker jag vi säger adjö till offentligheten, så ska jag ta och dela ut mina, ja, jag har ju vissa gåvor jag måste ge dem här för att de är med nu allihopa. Så att vi får göra det offline. Mm. Så gott nytt hopp på dig. Ja, gott nytt hopp på dig också, Joel. Och, ja, och sen har vi det där med hopprepet, för det ska du lyfta. Hopprepet, ja, det finns ju två sidor på det här med hopprep om man börjar sälja sådana, för att det kanske ju, kan ju tas på olika sätt om man säger så. Mina grannar under kommer inte gilla det. Nej. Och, golvet blir, det blir tufft för golvet att hålla då. Eller, nej. Jag skulle se Bosse hoppa på ett svankigt vardagsrumsgolv. Och grannens kristallkronor där nere liksom. Nyaste vanliga reklamen sen när du får oväntat besök, så har du en Bosse i vardagsrummet. Ja, just det. Du får en Bosse i vardagsrummet, ja, det är det som är grejen. Ja. Ha, nej, men jag tycker vi avslutar väl det här, det offentliga om det säger så. Och sen under tiden så tycker jag att man, vi lägger upp en bild på kreditkort tycker jag, för det är så vackert. Jag gillar kreditkort. Kolla här. Wow, det där är liksom det, är det vi ska, det är grejen vi ska ha. Men då undrar jag ibland vad de betalade med de här grabbarna. Vi avslutar med en kort låt tillsammans som vi börjar med. Men det var ju såna, jag vet inte om det var sånt de pröjsade tjejerna för nere på Malmskillnadsgatan, eller om de hade cash. Jag vet inte, vad tror ni? Var det kontant eller var det via kreditkort? Bitcoin. Var det Bitcoin? Men det fanns ju inte då. Nej. Jag vet inte. Ja. Men det var ju så att Geijer och Palme och Sträng, de ja, vi kör den en gång till. Den är kort och koncis, och så säger väl hej då till allmänheten där. Men jag tycker vi kör den där också faktiskt. Jag tycker den är bättre. Den ser mycket roligare ut. Så kör vi den här låten nu och får se om det låter någonting nu. Ska vi se här. Stay in tune. Geijer, Palme och Sträng får ingen veckopeng. För de har inte varit snälla. En gång till nu. Geijer, Palme och Sträng får ingen veckopeng. För de har inte varit snälla. Ja, det var kanske inte världens bästa låt. Men å andra sidan så var det i alla fall en avslutning. Så vi syns snart igen. Tjabba.